Du köper no gops. Ja. Nice. Alltså jävla. Ja, det fick jag nu. Vad är det? Tjena du skriven! Jag har köpt no gops. Jag menar Yule Time Ranger. För jag har alltid velat ha den. Så nu har jag den och tja. Fem no gops. No gops. Purchase! Boom! Nej, vi har 500 V-Bucks kvar. Let's play some Nogops boys, vilket skin passar, vilken verkning. Ja, den här verkningen passar jävligt bra till Nogops. Just det, här. Och jag rockade invita Green Ninja. Det är du, eller jaha, jag var leader. Explore pop-up cup. Ni kör den här verkningen som jag har. Den är gröna som man får. Nej, den suger kuk. Det är fett snygg. Ah, jag köper en A-kod. Okej. Event details. Jag fick ju 0 poäng på förra ended. Nice. Nu måste vi få den här. Ja, 30 poäng match, max. Eller? Nej, ja, 30 matcher nej. Max. Man får 30 matcher på sig. Ja. Om man ska få 20 poäng. Yes, va. Om man får, hur många är på din stream då? Noll just nu. Och en kommentar. Jag ska se här. Får jag och Tobbe kör nu? Och Tobbe var en tjej, nej, det får inte. Sorry guys. Det är du. Och de kan höra er, by the way. Dig. Jag vet. Astral. Gör det, jag rädd på dig. Jag har ett rädd. Ja. Ah. Default! Leon hade det. Hallå, är det jag? Min brorsa är här. Han är exakt som mig. Din syster från en annan mister. Den dansen är så bra. Vi kör Lazy då här, eller? Varför Lazy kan suga mitt arsle? Kör det. Som mig. Vi måste hoppa så långt som möjligt. En potatis. Oj, får jag de här? Nej, vi hoppar Lazy. Är det bara för att du är Lazy? Jag kommer hoppa tryhards på i Pleasant. Jaha. Vi hoppar lite långt ifrån. Vi hoppar lite långt ifrån. Fick en lussebulle. Alltså vi måste, alltså varje gång vi är här tournament, alltså tar nu. Ska vi vara två duo partners i det här tournamentet eller? Mhm. Så varje gång det är här tournament så ska vi köra duos. Ja, jag vet inte varje, men vi kör bra tillsammans i alla fall. Jaha. Det är en kille här alltså, ja. Fast han drar iväg lite. Det är en duo. Det finns plan här. Jag landar med en pump. Och så går jag ta plan. Vi landa här. Nej, men alltså jag är precis utanför lilla gubben. Nu så börjar det så gå. Du måste fokusera här. Jag kommer till dig nu, okej. Okay. Ta skjut på mig. Jag kommer. Jag kommer vid planet. Kommer. Kolera. Var det du som sköt med dig? Nej. Ja. Var det då? De är för stora. Vilket aim! What? han har aimbot faktiskt. Jag tror också han har aimbot. Han ser lite ut som en aimbot faktiskt. Mm. Jävligt bra aim i alla fall. Mm. Jag vet inte riktigt om han har aimbot, men han har ju jävla bra aim i alla fall. Puss! Bra. Oj. Fan! Ta honom. Nej, jag vill i alla fall bomba den sista. IS-bomba. Ta screamer mode på. Ja, då blir det en extra try här. Alltså jag vill nästan att Leon ska försöka try att han ska försöka screen snipe oss faktiskt. Ja. Alltså Leon varför try alltså, vi måste börja få lite mer kills nu faktiskt. Vi har kört 1 av 30 matcher nu bara. Har du sagt. Vi måste få mer wins.
Vi ska få som, alltså, lite kills behöver vi. Alltså vi behöver ju inte kills i början, vi kan få kills i slutet bara. Mm, säkert. Det är det som räcker. Kills i slutet. Yes, pappa. Jag förstår verkligen inte hur jag nollar V-bucks. Vad är 500 plus 600? 1100. Och vad är 1100 minus 800? Ja, det är... Varför har jag då 0 V-bucks? Det var en glitchat. Du har blivit skammad av, skammad av Epic Games. En indoskammer. Jag har blivit inskämmad. Hallå, det här killar. Du kollar den här noben, kolla. Den här får jag slå på, han är noob. Han är riktigt default. Kolla här. Den här killen är som är brus. Åh, men han har fixat. Det finns det två som har vanliga drift, fast de är säkert tryhards. Och det här är tryhards, kolla. Han har ju direst battery också. Ja, fast bara för att det betyder att de är bra. Vi kör lucky. Nej, det gör vi inte. Vi kör lucky. Okej, då. Lucky, de är. Okej då. Happy halset. Det finns en flygplan här ju. Exakt. Och det finns i halset. Vi hoppar på den här sidan, okej? Okay? Den under sidan. Yes. Någon som är taktiska och bra. Ja. Vi måste... vad heter det? Varje steg måste vara uträknat. Alltså, vi var synd att vi inte fick noll poäng på första. Men vi landade med en aimbotter. Men han hade fett bra aim i alla fall. Han träffade ju 5 minuter. Ja, kan ha varit aimbot. Ja, men han hade typ scoped AR kanske. Jag tror han hade thermal. Ja, han skadade nästan hela mitt health headshot. Ja, han skadade typ 10. Och den skadar 72 i headshot, så... Ja, på Epic tror jag. Nej, på Epic, ja. Åh oh, gud, det var många här. Många streamers, by the way. Jag är här med dig. Och de andra här. Är många här? Ja, det är andra här. Många. Boogiebombs och AR. Yes, jag har en tjocka nu. Jag har en grå AR. Alltså, tjockan är all I need, typ. Vart var jag kommer? Jag måste vara... Baby, all I want for Christmas is shotgun. Oh, jag har en shotgun nu. Tack så mycket, jultomten. Hallå, du är jultomten. Sant. Ja, du... har du några vapen? Alltså, vad händer? Jag är fast här. Du kan få två bilder här. Tack. Jag kommer här. Jag behöver en arsen. Vi går upp på taket. Ja, okej. Är det kommer någon? Vadå? Ja. Vad då? Gör nu. Här. Hör du eller? Vart är folk? Nere här. Hur ser det? Ja. Oh. Den är här. Den? Inte höger nu. Jag blir lite ihopklämd där. Okej, noll poäng på andra också. Det känns nice. Aha. Ah, shit. Måste få poäng. Ja, det är så svårt. Nu kör då. Vi tänker ut vart hoppar inte så, okej? Okay? Någonstans där de inte hoppar där det finns bra loot. Ja, precis. Kanske... Leons hus på alla hjärtans dag. Kanske. Fattar du för att ingen vill hitta honom? All right, boys. Då kör vi. Hallå, vi har en jätte här då. Oh, har vi en jätte? Måste inspektera hans arsle. Kolla här. Kan du stå still, jätte? Jag ska göra det. Kolla. Oh.
Jag är jättehära och så jävla. Vad fan, kom tillbaka Jeffy. Kom tillbaka. Stopp mig, jag ska bygga in honom. Stopp mig. Nej, stå honom inte. Jag inspekterar. Han hade, confirmed, han hade ett ärsle. Vi kör happy. Nej, det kommer vara så många där. Inte nu, nu är, typ in, nu är det längst bort. Ja, det var det förra gången också. Nej, det var typ längst fram. Nej, det var det inte, snackar om, boy. Vi hoppar Lucky. Okej, fine, men Lucky suger lite kuk, men ja. Men Fatal då? Okej, Fatal det då. Är du nöjd nu? Ja, Anarchy Acres, boys. Rip Anarchy. Ja, rip. Och sen hej till Lazy. Har Tom och dem lämnat till dem, fan? Alltså. Ja. Har de lämnat styr eller? Va? En har lämnat. Jag har en kvar, vem, jag hade två. Men det är som kollar. Ja nu. Kommentera som kollar, för jag vet vem som kollar. Kommentera för helvete, det hörde honom. Kvinna. Ja, det är någon i fältet här. Va, Judasfältet, nej. Alltså pusha inte vapen. Dem om de är två eller något sånt. Jag kommer till dig, jag kommer. Det var någon här, han kommer finisha mig. Nej! What? Han hade silenced vapen. Oh, suck your mom. Det var en default som hade en, han hade en heavy AR som inte ens lät, det är konstigt. Ja, men det var, vi har kört tre matcher, noll kills tre matcher, det går väldigt bra nu. Ja, tycker jag med. Nigger nig, I guess he never nigger. I got a nigger, I bet he does a nigger. He got nigger side of nigger and he nigger. Okay, boys. Alright, vi landar i Frosty Flights. Vi har, måste landa på den där ubåten så jag kan få en free tier, och då kommer jag få ultra red. Yay. What the fuck? Johnny. Hoppar vi nu då? Vi hoppar Frosty. Ja, Frosty Flies. Hell yeah. Åh, men det kommer vara en hotspot. Ja. Vi hoppar direkt i början då. Vi kör Paradise. Ja, vänta, nej, det var inget. Nej, Frosty. Frosty Flies. Frozen Flu. Frosty Flakes. Frostflakes. Kolla vad det är. Frostflakes. Frosties. Du vet Frosties flingorna va? Kolla bakåt hur man hoppar. Oj wow. Du har ätit Frosties va? Vad är det? Frosties. Det är som cornflakes med socker och sånt. Skitgott. Nej, det har jag inte. De är så goda. Eller hur? Tom eller vem som kollar på min stream. De kommer säga, de kommer säkert kommentera, vad är Frosty? Frosties. Det är en duo, två duos, tre duos, fyra duos, tre duos. Alright, screw. Alltså man vet ju alltid att det är ingen som kör solo duo, för man kan ju inte göra det här. Ja, det är bra. Man måste vara en hel duo. Varför gav de inte... Okej, det poppade inte upp något. Jaha. Ja, man kanske behöver gå in i vanlig duo för det uppdrag eller något, jag vet inte. Seriöst, jag skojar inte. Jag önskar att man kan åka skidlifter också. Jag har plan på att vi går hoppa nästa gång. Typ så här i de här stora röda tälten som lite så här, inte så här stora städer borde vi hoppa i. Nej, det är sant.
Där vet vi att det är nästan alltid folk som hoppar i varje stadion. Sanders pistol och... jag håller min Sanders pistol, den är asbra. Den är lite underrated, ser ni. Ute faller snön i filt i spiltan blöken står. Alltså, vi håller oss inte snällt, vi håller oss lite i vildmarken, för det är bättre. Ja. Alltså, det känns som att jag får lite mer mats i det här gamet faktiskt. Okej, kanske. Vänta, max är väl bara 500 i det här gamet, jag tror det. Buggebombs? Nej, jag råkar buggebomba mig själv. Back. Men det är typ som åker runt det här, ish. Ish. Ja. Bra. Jag boostar det här med mig i alla fall. Okej, jag kommer upp. Jag har en A-attack och en SMG. Kolla hans kalla andedräkt. Coolt. Nu var det ruggigt. Det är flygplan här. Jag vet. Jag tar det. Nej. Alltså, jag vet flygplan så jag kan åka här. Jaha. Jag tänker så. Ja, det gör jag. Men jag vill inte tänka runka din mamma. Okej. Vill du se? Nej. Jag nu säger, ta det i arslet din jävla bög. Ute faller snön. Oj gud, jag har det mycket för att vi drar inte in i Stockholm, okej? Okay? Nej, det är inte en jättebra idé. Jag känner inte för att jag är frostig. Åh, yes, pappa. Minishields. Jag också det. Sorry, boogie bomb. Woo! Ja, såklart. Försvann mina ballonger. Jag blir beskjuten den här. Wow. Jag är död. Hur gick det där till? Han var typ... han stod på berget. Jag ställde att han typ suddas ut ibland. That sucks. Kan du komma hit och resa mig? Du kommer att finisha mig. Han finisha mig. Han åker lite till dig. Jag tror inte jag kan resa det längre. Nej, det blir svårt. Varför var du ändå där nere? För jag landade här. Jag nu kommer inte ihåg riktigt varför. Just det, jag skulle ta Battleson. Ja, här fanns det en hela tiden. Ja. Det visste inte jag. Han är till vänster där, ish. Under dig. Ditt första snitt, ja. Ute faller, nope. Du ska i alla fall få ett poäng, okej? Vad säger du? Du måste i alla fall få ett poäng. Jaha. Tänk på det här. Du måste få poäng där. Och få en värld från dem. Det här är vår fjärde match, alltså. Ja. Och vi har inget poäng. Alltså, manglar det hus? Alltså, manglar huset bara, där de var? De var här, alltså. Man, men det är någon inte, här. Inte det. Ja, det är också. Ska ta jag här? Jag får träffa dem. Jag vet att jag träffar dem. Åh! Han sög. That's a point. Ta dem. Nej, det är jag fick massa match över dödarna. Det där är dansen point. Nej. Du måste ha tre eliminations för att få... Det är Silent Scar där. Du måste ha tre elms för en point. Sorry, Silent Pistol. Jag ska gita här. Du har tre big pods. Det är på gruppen där. Det är på gruppen. Jag ser. Bra. Yes! Var beredd att ta kampen. Yes, en point! Det är en point, boys! Mitt aim är rätt så bra idag, måste jag säga. Du räckade den här duon och den här solen. Yeah. Du dricker en på dig, max mats är sju. Nej, jag tar slurp så jag kan bära... Okej, då. Okej, jag bara... Det är svart. Du dricker inte en på dig. Kan man dricka i luften? What the hell? Ja, såklart. Det är fett bra. Som om du visste det. Ja, såklart. Ligger upp av dessa 6 minuter. Jag börjar få slut på batteri. Hoppa in i front. Vad då batteri till vadå? Kontroll. Och så skynden på er.
Alright, är du redo för hur många poäng får man om man vinner? Jag tror det är plus ett poäng. Nej, om du har fem elims så får du två poäng. Och sju eller åtta elims så är det tre poäng. Oj. Det var rätt så snålt. Nej, det är inte dåligt i alla fall. Alltså på tanke att man har 30 matcher på sig. Hur många poäng är maxpoäng? Är det 20 eller? Nej, alltså man ska få 20. Ja. För att få 5 poäng. Hoppa av här. Man måste vara snäll mot sina skitband och glass. Hoppa ner här. Bra, du visste. Har du full metall och järn? Ja, jag har fullt mats, ja. Det är mycket fullt, är det... 700... 700 trä. Jag tänkte ta den där. Är 700 max? 700 trä, 500 brick och 300 metall. Så 700 är max eller? Nej, på wood. Lyssna! 700 trä, 500 brick och 290 metall. Är det max på det? Är max på lapet? Ja, det jag precis sa. Men du har väl 299 eller? Nej, jag har 300. Ja. Fuck! Dum gubbe. Oj, där står det guns. Borde dra till cirka lite. Tycker jag också. Tomten, i år... Dansa. I år önskar jag mig en dildo. Lika dansa. Stor som den här julgranen. Dansa, och lika tjock. Och lika tjock. Tack jultanten. Du kommer inte få några julklappar om du skjuter på julgranen. Nej, förlåt. Nej, nu ska jag inte vara ledsen. Ja, jag mutar dig och ger mig i bra julklappar. Sådär. Hej då jultomten. What the heck? Jag fick inte ens runt det. Gör du inte? Ta flytta av vill inte. Ja, här var en skylt också. Är det den skylt? Nej. Du gör för mig, Britta. Sa du Britt med dig? Nej, Britta! Jaha. Nu åker vi, Bettan. Fan, Britta. Nej, Bettan! Flygplan ner till Bettan. Du sa Britta. Jag sa Bettan! Jag kollar lite om någon skriver något i chatten eller sånt. Ja, ingen kollar. Jag vet. Då kan jag klänka vem jag vill. Gör det. Alltså Leon, du ser ut som Tobias. Oh my god, jag tror inte jag skulle vara glad om det. Vad gör du? Hoppa hej! Det är folk på tilten. Åh, nu har jag en tittare. Ja, vänta, det är du väl. Nej, jag kommer inte nu. Ja, fuck you. Men det var en annan. Ruscha in! Lägg ruschen! Lägg ajda ruschen in! Lägg ajda ruschen! Jag gör ju det! Neråt, de dog! Jalla! Det ser ut som de dog, för det är fast mot den utan. Hoppa inte, de tar bara av! Jag har sett det där. Fattar! Är det Adrej? Säger du inte? Ah, han är bra! Det är en pro! Pro Dire, boys! Ah! Han har turret! Han har turret-syndrom. Är du fucking... Hey. Alltså... freaking förlåt! Han har 9 kills. Är du seriös? Va? Min blommen på den där... Han har fått ganska många poäng nu. Sinus Assault träffade skit! Nu har jag 0 tittare på streamen. What the... Va? Kom igen!
Vadå inga poäng? Och jag alltså, kolla news, kolla news. Nu kommer det snart, kolla här. Kolla news. Fit for a king, a new power to wield. Det är svärd som kommer. Jo. Eller vi har noll poäng alltså nu. Ja, tydligen. Men vad det var? Ja, om vi hade fått 4 aliens hade vi fått 1 poäng. Ja, har de ökat det nu? Ja. Ska vi köra vanlig duo så vi inte får så många tröjor? Nej, vi måste få den här. Jaha. Nej, vi kör vanlig. Efter den här. Okej. Wow! Wow! Vad står nu? Wow! Ja, lärna mig. Hejå! Vänta, var det Riderphone när jag behöver den? Alltså, om vi hoppar kills, vi ska få mycket kills nu, alltså. Mycket poäng. Är du säker på det här? Va? Alltså, vi ska hoppa det, alltså den här ska vi hoppa det, alltså, okej? Jag har inte ens fått loading screenen. Okej, men nästa duo, då droppar vi Frosty Flight så jag kan få loading screen. För man kan, tydligen kan man inte få uppdrag alltså, längre i... Här hoppar vi, alltså. De här är ju sen. Okej, hundkexhuset och klocktornet, då. Jag kan ta hundkexhuset, så kan du ta klocktornet. Jag tar klock. Big Ben. Big... Vänta. Clock Tower. Clock. Låter som kock. Big Ben. Om man tar bort Ben så blir det Big. Alltså är Clock Tower. Big. Kock. En applåd till mig. Kan du komma och hjälpa mig? En fråga bara. Kan du resta mig istället för luta, Aston? Jag är bredvid dig. Nej. Aston, om du inte kommer ner, Aston, kom ner, kom, alltså, jag kommer dö, Aston. Förtjänar du? Aston! Okej, jag kommer. Nej! Alltså, jag önskar att jag hade facepalm. Jag landade på taket. Jag har hoppat iväg. Aston, fuck you. Aston! Aston! Stefan! Jag kommer. Det kommer under borta, en kommer under, när vi står bort. Och han är bara... Ah! Ah, han kunde ha fick mig nästan. Du blockade av mig, alltså, seriöst. Fan! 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 Oh, hell! Han är överträffad, Nish, han är överträffad. Det är inte att kämpa. Jag vill bara ha en attack. Han leder uppe vid fyrkanten, Nish. Vid trappan. Jag campar inte. Han är över trappan, han är på taket här. Han hoppar ner till vänster. Han hoppar ner på västra sidan. Nu är jag på södra sidan. Jag kan inte se han längre. Hallå, kan du gå för resa mig? Jag sätter på nu. Resa mig fort. Var är han? Han är på södra sidan. Hallå, kan du gå resa? Kan du komma och resa mig fort? Du, lägg nu chat. Spring! Så fort! Jag ser... Åh, jag ser snill! Jag kollar om han kommer. Han... då kommer! Tack. Tack. Okej, nu kör vi duos. Alla här är super trial. Jaha. Jag vet. 5 poäng. 5 matcher, inga poäng. Ja, men alltså, vi borde ha fått poäng. Vi fick 3 kills. Ja. Varför har de ändrat det? Förut var det... Okej, nu landar vi Frost. Vad heter det?
Förut var det 3 kills för er. Ja. Men då är det inte så länge. Nu kör vi vanlig duo. Let's go. Suck my dick, suck my dick, suck my ass, sniff my butt and suck my dick, oh suck my dick, and lick my asshole, suck and lick my asshole, oh yeah, my dick. Sticka på mitt arsle för jag känner mig jävligt coolt. Är du redo att tryharda lite? Ja då. Då ska jag. Of course. 86. Här är en tryhard. 86. Här är en tryhard. Alltså den här är tryhard. Tiltera sån. Varför att... Vänta va? Jola, skir... Ja. Nej, Frosty, jag behöver uppdrag. Jag tog inte den här battlestjärnan av någon annan. Nej! Vill andra ha lite... Jag kommer upp på Polar Peak. Jaha. Nej, jag kommer fast i stället. Okej. Okay. Alltså, ja. Den här gången hoppar du i Frosty, okej, okay, alltså? Nej, för jag måste ta battlestjärnan. Ja, men den är ju där. Exakt. Hoppa där, sen drar du direkt till Frosty. Okay. Den är på ubåten. Du är på ubåten. Men då har du fått loading screen? Nej. Då kan du inte ta Battlestar. Eller, jo, jag har fått den, jag har fått den. Okej, okay, ja. Annars kan du inte ta Battlestar. Johnny, yes papa. Yes papa. Suck my dick. Ja papa. Såklart kom inte ens upp på den, det är nice. You suck. Nej, nu går jag och tar ett flygplan så jag kan landa på den. Ses. Johnny. Tror att vi har flygplan, för den här cirkeln är inte att leka med, grabben. Okej, nu kommer jag att göra sönder vad som rätt. Okej då. Carry me, daddy. Ja, ah, nu ska jag. Stick shooter, okej. Okay. Jag har 6 skjutaren. Ska ni inte tro det? Så varför har ni... Vad sa du? Yes, okej då. Kul, det är någon som landar nu, okay, alltså, jag har en blå six shooter. Alltså, det är någon som landar nyss. Två. Jag vet, wow. Lite sed, kanske. Menar du det? Nej. Alltså, kan jag få hjälp? Alltså, varför landar du så långt bort? Jag behövde Battlestar, men jag failade att ta den. Den ligger inte där borta, snälla. Jag vet, men jag failade landningen. Så dåligt att landa, alltså. Du ska inte säga något. Jag landade kan på... Kan du komma hit nu? Nej. Jo. Jag kommer. Okej, jag är inte så snabb. Men du springer bort från mig. Jag ser dig på kartan. Jag förstår inte vad du pratar om. Nu finishar jag mig. Ja, nu kommer jag få dubben bara för det. Ja, säkert. Du kommer inte så någon kille. Jag kommer få alla, okej? Okay? Lita på mig. Kan inte du bara strippla och nöja i voiden? Hallå. Sipplar jag ner i voiden? Nej, jag ska få dubben. Du är lika mycket värd som voiden. Men du är lika mycket värd som en Downsyndrom Adam. Va? Downsyndrom Bertil. Hoppas man skjuter ner ifrån den här. Oh, jävlar! Åh, nej, fan. Jag ska till fall damage. Jag önskar att du fick Adam. Va? Ja. För mig sitter du på vingen och skjuter. Okej.
Alltså att du siktar på bakre vinge fast du flyger på sådana. Var är den där jäkla ubåten? Den ska vara där men man har flyttat den. Jaha. Rasism. Kolla här. För att du inte landar, för att du inte landar där först. Hoppa av, hoppa av. Okej, det är sant. Byggt upp lite, det ska vara framför dig, bakom dig. Baka, trä, och sen fram dit. Bygg golv. Inte dit, vänster. Jag har inga mats. Höger nu. Jag har inga mats. Ja, jag ser den. Jag ser den. Fan. Ja, men jag har inga mats, jag kan inte komma dit. Ta det lilla vapnet och sen slå upp det jag har. Vilken mätt siktar du där? 20? 43. Vad sa du? 43. 43, det är fan bra. Det är fan bra. Ingen ska du ta Battle Storm eller inte? Du kommer dö av stormen kanske. Snackar de? Jag golar dem, broder. Du låter bli med flygplan. Men då? Fucking flyg... What the... Va? Vad flyg nu? För i helvete! Down-syndrom! Flyg uppåt då! Och så hoppar du... Ja, eller så boosta så de tror att du är uppåt. Nej! Alltså, va? Men det är bakåt, Afton! Höger! Men för i helvete! Afton, framför ett höger! Oh my god, Afton! Alltså! Vad i helvete? Varför? Du är Down-syndrom. Du är Down-syndrom unga. För i helvete. Vi landar där igen. Jag måste ha den. Jävla, jag kommer inte landa där. Jo, du kommer landa där. Jag kommer landa någonstans nära. Och du, jag landar i Frosty. Så för i helvete. Alltså, du är ju bra på höger och vänster alltså. Va? Men du säger inget, du säger... Nej, den är där, den är framför bakom ett. Den är bakom alltså, din mammas feta arsle. Alltså, du sa att du såg den rakt ja, fram. Ja, jag såg den, men jag glömde var den var. Du byggde höger och vänster. Ja, men jag glömde. Okej. Okay. Var inte så rasistisk. Ska jag säga till din mamma att du är rasist? Va? Ja, men skulle du inte tycka om, eller? Va? Ska du inte kalla mig för en rasist då? All right, we drop in Knobby Knorbs. Knobby Knorbs. Nej, Knobby Knorbs. Okej, Knobby Knorbs. Knobby Knorbs. Knobby Knorbs. Så, 10. Oh, hit mig, hit mig, hit mig! Vi har mina det här. Ja, vad? Minor? Mimare! Ja, mimare är super. Okej, nu måste vi få den här dubben, okej? Nu får du inte dö i början som vanligt. Du får inte hoppa i tyg. Så hoppa långt. Du får aldrig där jag säger att du hoppa. Nej, men det är för att jag behöver uppdrag, okej? Okay? Du kan ta den efter och luta. Jag är en självständig kvinna. Landa där på nu, så man ser ut, så ser ubåten. Fan. Jag får sitta här. Jag ser inte ens ubåten nu, ser den är där. Hur kom den upp dit? Ingen vet. Din mamma det kan vara tsunami. Ja, det är. En tsunami det är inte i Grönland. Det makes sense. Det här är inte Grönland. Nej, men var kommer det här stora isflaket från då? Australien, eller? Vadå isflaket? Ja, isberget eller vad det nu är. Får vi inte mig? Jag jobbar inte med Epic Games.
Alltså Hotdog, varför landade du inte i Frosty Flights? Just du landade inte där. Jo, det gjorde jag. Du ljuger. Du är inte Frosty. Du ljuger bara för att du är avundsjuk. Men du är inte Frosty ju. Jo. Tänk just nu. Jag förstår inte vad du pratar om. Vi får två kyssar och Lennon Sniper. Grappler och Balloon är det bästa någonsin. Hur klarar du? Grappler plus Balloon är det bästa någonsin. Vet du vad bra betyder? Vad? Vad säger du? Vad? Vet du vad bra betyder? Ja. Det där är inte bra. Jo, för man flyger så högt. Lila heavy by the way, heavy assault rifle. Ja, lila heavy sniper. Jag har två grapplers, skulle du vilja ha? Jag legendary heavy sniper. Vill du ha en grappler? I'll take one. Ja, nej, nu tänker jag ha två grapplers. Va? Jag ska ta en, sa jag. Okej, nu har jag bra loadout i alla fall. En bot? Vadå? Jag kommer. Ah! Kom igen! Jag har fått den bra. Åh, jag bugger bomba honom! Ah! Ah! Du dör inte om du har bort den, okej? Hjälp! Hans vän är på mig! Kommer du där? Han hoppar ur! Kanske? Hans vän hade ingen vapen. Ah! Va? Hjälp! Hans vän var en bot också. Jag fick dem, men kom och hjälp. Det är flera här, jag är rädd. Jag försöker snipa, Nej. Snipa honom inte. Det är killen med balloons över dig. Hjälp! Hjälp! Var är han? Han är över dig. Hotdog! Nej! Hotdog, min autism, unge. Vad sa du? Du är en autism. Person. Varför då? För att du är autist. Jag hade kunnat ta planet och hjälpa mig. Din korv. Men det är inget plan här. Jo, det där är ett plan. Men inte det jag landar. Jag landar inte här ju. Nej, men då hade jag kunnat spränga dit. Jag lutar dig lite då. Nej, nu måste du döda dem. Vad väntar du på, varmkorv? Om du kallar mig varmkorv en gång till så kommer jag hoppa i vojden. Varmkorv. Okej, okay, jag kommer inte göra det för jag vill ha ett XP. Okej, ta dem! Ram! Ta dem! Bajskorven. Bajskorven. Bajskorven har inte sett. Ah! Kommando! Oh my god! Oh, nej! Oh, nu måste jag boppa av honom. Men alltså, om du skjuter mig en gång till, jag kommer att kutta dig, okej? Okay? Då skjuter han honom ändå. Ja, men vad fan är det? Nu kommer jag kutta. Ja, det är till flygplan förresten. Jag vet inte. Om jag blir skjuten i luften nu är jag för happy. Oh, fan, jag kommer få damp då. Vart är han? Vart är den där homo habilis ungen? Nice one. If I would hit that, I would be crazy. Varför sitter man inte lite längre ut? Ja, det var någon där. Vart då? Nej. Jaha. Ja. Vänta.
Ska du sova nu? Jag ska inte sova, alltså. Okej, jag åker ut i hojden nu. Ja, åk ner i hojden. Försen, hoppa ut. Åk ner i hojden. Här då, ta det här. Åh, det var någon där, det var någon där. Jag vill snipa. Okej, nu ska jag, jag försöker snipa nu innan jag stänger av. Det måste äta middag. Vad måste du stänga av för? Jag måste äta middag, sa du nyss. Jaha. Jag ska bara försöka snipa den här planen. Oh. Nej! Nu vart det inte som du ville, eller hur? Let me snipe you, please! Ja, Baby, här ska jag döda alla här, så jag ska snipa fett många. Jaha. Högre. Åh! Nej! Attans. Om jag tänker här nu så måste du ge mig en miljon kronor. En miljon V-box för. Ja, det också. Nej, en vägen. Jag är det. Jag vet inte. Du borde nog bygga självmord när din mamma dampar dig. Jag ska. Nej! Du måste hinna med. Okej, hejdå. Hejdå. Kan du köra senare, eller? Va? Nej, jag har. Tja, guys. Tja. Ska köra Overwatch? Okej, jag one-shotar Overwatch. Ja, jag orkar inte att köra Overwatch. Ja. Dog ni? Inte jag än. Åh, egentligen fick jag Ultra Red Camo. Eller vad det heter. Ultra Red är den bästa. Jag ska kolla. Det är tier 26. What the f- Kolla, jag köpte den här lian, har du sålt den här? Jag tycker mer än en dag. Det gjorde jag också! Det gjorde jag faktiskt också! Vi kör den! Okay. Jag klippar den. Råder. Alltså, vilken tier är du? Jag sa det, 26. Jaha. Jag är till 40. Oof, sexy. Vänta, jag kommer snart. Ja, slösar du pengar på band då? Jag längtar tills jag får, vad heter det, tier... Den bästa tiden till 26 var från Ultra Red. Ska köra Overwatch senare? Jag måste kanske göra mina smappar lite. Vänta, du får inte en sko. Eller vad heter du spela? Aha. Jag spelar på min dag. That is bra. Kan ni ställa en indo, visste du det? Jag försökte minst, skulle inte bli glad om man hörde.
Nej, hon bara Fortnite! Kan du lära dig att göra någon? Ska jag köra med Wixie? Ja, nej, det här. Det är Linus D. Har vi dissat honom? Men... Ja, vi dissat honom. Private kanske? Ja, det finns. Är han seriös? Vänta, kika dem inte. Jag ska bara göra en game chat. Wixie, vad gör du? Jag gör en, kan jag vara med? Nej. Jag sa åt honom att dra åt helvete, kicka honom nu. Jag sa inte åt honom att dra åt helvete. Alston. Ja. Ta den här backupplingen. Nej. Om du har en julpickaxe och sen tar tactical slave och string lights. Det får så fett bra. Okej, jag kommer ta string lights och tactical slave, men jag kommer ha rainbow smash. Jag kommer ta perfect present. Nej, den suger kuk. Nej, den är fett bra med den. Ja, jag använder den bara den här matchen, sen kommer jag byta. Och så rainbow smash. Jag kommer byta till Lynx. Jaha. Oh, jävlar. Nu kör vi, boys. Alltså, vi måste få någon dubb. Vi kommer ha två som... Jävlar, det här är gamla Fortnite Battle Royale. Jag har random loading screen nu och det här är gamla Battle Royale. Ja. Okej, jag ser på svärdtrailern. Guys, jag ser på trailern för nya svärdet som kommer. Ja, jag har sett på... Det är inte trailern, men jag har sett, vad heter den? Alltså på news, om du kollar. Har du droppin? Är det den trailern du menar? Ja. Ja, jag har sett dem. Jag räntar på huset. Nej, vi landar samma hus. Eller inte samma, men typ nära varandra. Nej. Jo, annars kan man ju dö. Vi är inte samma. Jag landar på huset. Ja, vi borde landa samma. Jag och Leon landade... Leon landade... Vad heter den? Den som han... Här. Och jag landade på huset och det gick fett bra. Okej, jag landar på huset jag med. Du får inte åka hans som... Jävlar, det ser jävla många personer som på huset. Kan jag flytta hjälp, Leon? Rädda mig, Leon! Leon! Nej! Jag har inget vapen! Varför pickaxen är? Förstår inte, han får inte kill. Okej, jag tog upp en tactical shotgun. Jag tog ut den i handen. Men min game frös. Min spel frös. Så jag tog upp den bara. Eller jag tog, ska köra playgun? Efter ett tag. Ja, vi kan köra efter det. Ja. Seriöst, alltså ni vill inte gå på vår tournament. Tournament är så svettigt. Seriöst, alla är super mega tryhard. Ja, vi spelade typ 3 matcher, det gick väldigt farligt. Ja, vi spelade 5 matcher och fick 0 poäng. Jag vill inte se vad Assen gör. Jag bara, varför kan du inte switcha till han? Han är död. Ja, jag tog av ball damage. Tänker du på om du ska ta minit eller inte? Bra, ska ta dem eller inte? Då stod vi dem. Vad fan är det där? Gör. Gör det här. Varför går du som en default? Bara går du på som en default? Jag vill visa vad ni är. Ja. Oh. Måste jag köra den här? Vet jag orkar inte. Oj, jag kommer att bli klappad. På huvudet. Hey, what's up, guys? I'm
Skjut honom, Leon. Det är en tournament. Ja, det är inte det, men... Vad händer med dig? Jag vet inte. Try harda som du gör i playground. Oh, pyramiden. Leon, Inga kommentarer. Inga kommentarer, jag tänkte precis säga det. Aj, bra, du fick honom. Banane SX. Nice banane. Banan 6. Banan 6, precis. Nu ska vi ha alla alla dansers i Fortnite spelade samma dags. Samma samtidigt. Ja, här är alla Fortnite dansers spelade samtidigt. Likea den. Hör du? Den högsta är Tony Ren. Vad ja. Jag ska säga något till dig. Ja. Vänta. Aston. Ja. You are a... You are a mega faggot. Mega faggot. Vem är som sa det där, Leon? Nej, tänkte du inte det. Kutta honom, Leon! Jag chillar. Måste få ta det. Kutta honom! Knulla honom i fampen. Trap! Försök trappa! Ruscha in med en trap! Jag har ingen. För i helvete, Leon. Oh, sexy. Då borde du nog släppa ballongerna. Inte bara. Så han campar sönder. Bra att du hugger stuprört också. Oj, nu ligger jag lite till. Oh, shit. Hur? Jag sköt dig, Leon. Jag är tillbaka. Var är du? Var var du någonstans? Var du typ i Kina, eller? Nej. Seriöst, vad var du? Jag var här hela tiden. Jag bara såg ut mina hörlurar. Okej. Får vi suga en dammsugare? Sög du en dammsugare? Okej. Nej, min mamma kom och dammsugare. Ja, han kom och dammsugare. Jag är bra svenska. One pump honom, Leon. Jag pratar. Jag talar bra, Sverige. Skjut honom, Leon. Bap. Du knökar honom. Gratulerar, bap. Du, om du ska se på YouTube för att höra lurar.
Va? Ja, bra. Kom igen, Leon. Men kan jag få bygga? Nej. Bygg en fäng. Men kan inte bygga? Tiden kan. Jag kan inte bygga när du bygger. Bygg en fäng. En sköter. Spammar knappen, ingenting händer. Ja. Okej. 47. 47? Varför? Ja, här pumpen, ja. Så jävligt dåligt spel! Hur som helst, Playground? Playground? Lekplatsen? Nu går vi till lekplatsen och leker med de här små ungarna. Jag är eran mamma, och ni är de två små barnen. Jag är sonen, Martin är dottern. Nej, ni båda är mörka söner. Jag har adopterat er. Jag måste pissa. Megafaggot. Aston är en. Megafaggot. Åh, oh, bra. Jag kommer snabbt. Megafaggot. Kan du säga snart igen? Titta. Jag tror att du får upp grupplajken. Okej, vänta. Okej, säg det. Tiltat och kör. Ja, alltså du ska inte säga något. Du landar bokstavligen alltid typ. Nej. Auschwitz. Nu landar jag hela Auschwitz tiden Acres. I tiltat. Aston kommer äga oss en för skit på team. Nej, jag skulle inte tro det. Det är om du byter till min team, kan du sluta av. Eller byta av. Hallå, kan ni någon av er outswitcha? Vänta. Så ni inte är i team? Ja, det var Leon som bytte mitt till. Kan vi inte FPS är så bra? Jag har inte kört i team. Nej, jag trodde det inte alls. Jag sa jag ska byta till tre. Ja, och jag trodde vi skulle vara i samma team eftersom vi sa det. När sa vi det? What? Det var fast så bra. Harry, tack. Tack, Leon. He sucks! Jag vet inte vad Leon skrattar mot riktigt. Mega faggot! Det är roligt en gång, inte flera. Inga flygplan, inga... Jo, flygplan måste... Jo, flygplan får man. Nej, man får inte ta något flygplan, men jag ska ta en flygplan och komma dit. Varför? Inga flygplan är det bästa i spelet. Men det är sämsta i spelet. Hena, men! Kiffa, jag kommer använda flygplan, jag kommer inte använda dem för att döda er. Jag kommer inte skjuta på er med flygplanen. Nej. Men jag kommer som en i helvete använda den. Oh, legendary pump och scar by the way. Vi kör inga vending machines. Jo. Okej, fine, vi kör vending machines.
någon annan regel? Jag tar en challenge game till tillträde. Jag kan inte ens använda challenge game så. Varför? Ja. För att det står please wait. Det är så waiting. Nej, what the fuck am I supposed to wait for? I ain't waiting for shit. Vilket flygplan var upp och ner. Jag tror jag på flip. När du flippade så fick jag damage av den. Visst när man kan trycka på L1 och R1 samtidigt för att flippa den i luften? Det kan man. Alltså, ni måste kolla på min stream. Nå, stopp. Så kan ni se några... Assan, har du Twitch? Ja. Kan du kolla på min stream? Ja. Men Assan! Inga traps. Jo, traps, de är roliga. Jag har fått traps, men ja. Inte när vi inte ens började än. Homo, hallå. Vad är det? Jävlar. Vad fan, Aston! Sluta seriöst! Vänta! Lugna ner dig, Leon! Nej, Leon, vad gör du? Du ska lugna ner dig. Nej, nu. Ah, jag kan inte bygga! Aston! Det finns... Kan ni komma hit? Vänta, innan ni dödar, kan ni komma hit? Kan ni komma ner hit? Du kan döda er från andra sidan! Snälla! Jag hittade en glitch! Hur mycket ping kan man ha? Nej, Aston! 200! Det finns inget under den här trappen! What the? Men den funkar ändå! What? What? Leon, kom och kolla på den här glitchen. No stop. Och det finns ingen! Nej! Fucking pjäxor dig. Men seriöst! Och nu finns inte challenge games! Den är borta! Alltså, vad fan gjorde du nu då? Aston! Vad gjorde du? Jag är med på spel! Och så skjuter du igenom väggen också. Du hade ingen vägg över. Så Leon konar mig. Alltså du bygger ju hela tiden. Ja. Men jag går väg ut. Alltså hur låg kan man vara? Hur kan du ha så lite pung? 35 ping. Hur kan man ha så lite pung? Bra fråga. Alltså, king, är du död? Ja, det är du. Matek är så oerhört. Alltså, jag måste äta. Hur kan du ha mindre än 20 ping? Jag hade 35 faktiskt. Rasist. Jag har 160 ping. Varför har jag 160 ping för? Leon, det var bokstavligen du. Ja. Vänta, jag landar på ditt land! Eller inte. För lite. Jag ska vara döda Leon med... Nej, vänta, döda inte mig. Inte jag heller. Jag är inte ens redo. Jag har inte ens vapen. Jag skulle ta till challenge game för att du tog sönder den. Ända som fanns. Vad menar du? Du tog sönder den. Vad snackar du om? Lilla krummelur. Uff. Okej, jag ska vara döda Leon, sen måste jag gå och äta. Va? Men när kommer du? Nej, jag är nej. 20 minuter. Leon, är du redo att dö? Mm. Åh, ja, Leon. Du kommer dö på det bästa sättet någonsin. Challenge game funkar inte. RIP. RIP challenge game som funkar inte. Fan. Okej, jag ska vara döda Leon en gång. Så måste jag gå. Vänta, va? Varför har jag noll kills? What? Varför har jag ingen kills? Är du dålig? Nej! Jag har ju dödat dig! 2 gånger. Jag har inte märkt glitchen med flygande. Eller bubben. Vänta, varför? Challenge keeps funkar inte.
Ah! Jag kan inte bygga. Nice, by the way. Alltså, vad händer med detta spel? Jag kan inte bygga. Kom igen, man! Alltså, kan jag inte bygga? Vad är det med? Låt mig bara ladda om lite fort. Jag bestämmer dig på inte. Alltså, hur låg får man ens vara? 55 HP, din sweat lord. Okej, jag måste gå att äta, ses. Kom igen, jag går att äta. Åh, jag rökt! Ja. Vänta, jag är inte redo. Jag ska inte funka inte, jag behöver ammo för jag kan inte få det. Det finns inte. Challenge gamesen är borta. Jag behöver ammo. Vad har Aston gjort? Jag vet inte, han fick gå. Okej, vi är att du kan köra. Kan vi köra bara? Självklart kan man inte skjuta. En assistent hjälper. Man känns det som att en assistent hjälper till. Skjuter igenom väggen, alltså jag älskar när folk skjuter igenom väggen. Det går ju inte att alltså, skada! Jag vill att det inte går att skada på det här spelet. Det är det jag också. Ja, det var mitt i huvudet när ingen skada tog. Hur snabbt kan du bygga? Jag kan inte bygga så. Så vad ska jag göra? Vart är det ens? Jag hade det där nere. Alltså, kan jag få skjuta eller bygga? Det är de sakerna jag vill lyckas med i livet, men det går ju inte. Ska få lite traps. Jag med. Okej, så gör det. Jag har just, du ska köpa och köpas också. Ser du är redo? Are you ready to get fucked up? No, please. Just det, jag behöver liksom en max också. Jag är fett låg. Ja, vi kör nu. Det kommer ut så vi kan köra. Okej då. Tisvis. Vänta, jag ska gå och äta också. Hej då. Jag kommer snart.
Papa, telling lies, oh papa, you can lie. Johnny, Johnny, papa, you think you're gonna, papa, telling lies, oh papa. Johnny, Johnny, yes, papa, you think you're gonna, papa. Telling lies, oh papa. Can you tell me your papa? You think you're gonna papa? Telling lies, oh papa. Tillbaka? Nej. Är du fortfarande i vatten? Ja. Okej. Okay. Inte bygga.
alltså, jag älskar det här. Jag med. Och kan jag snälla få trycka på cirkel? Vad är det med detta spel? Som inte fattar att jag vill trycka på cirkel. Fan. Jag har nästan inga mat. Ja, jag måste få mat. Det vet jag. Ska bara vända här uppe så att du inte måste flyga så väldigt långsamt. Fan, det här hade en spray. Kör som. Nej, nu är det inte Asko. You are bisexual. En liten homo att svinga på. Läppar du dörr till ass homo homo? Okej, jag är redo. Okej. Okej. Jag är så shit. Jag får bygga. Nej, det får jag inte. Nej, det får jag inte. Det får jag inte. Det får jag inte. För det får spela garsen. Det får spela garsen. Det får spela garsen. Det får spela. Alltså det är stela ägar. Packa dem ner. Aston. Are you sure about that? Skastan. Vet du, jag har 0 kills, vet du va? Jag har 0 kills. Så jag var förut att du sänkte av 0 kills. Jag kan inte bygga och du skjuter igenom mina byggnader. Alltså du... Självklart så kan man inte skjuta med det här, vad heter det? Handkanon. Om handkanonen skulle kunna träffa på den platsen man siktar, eller man siktar, om den träffar på saken, då skulle det vara så jäkla enkelt att vinna. Lagget på detta spel. Jag kan inte vara kvar. Den har det. Lagget på detta spel. Jag kan inte stå kvar där jag står. Det där grummar hela dagen. Du kan spela bara så att det inte laggar för dig. Kan man göra så att det inte laggar för mig. Alltså, bygg! Vad fan är det med dig på skolan? Du är snälla dag. Thank you.
liv har du? 1 HP. Va? Nej, det kan du inte ha. Det måste få bäst. Du kan inte ha 1 HP. Det. Jag vet inte om du kör på det, okej? Nej. Nej, jag tror på mig alltså. Tjockarna är därifrån. Okej då. Eller kanske det är därifrån. Så, vad är det mitt? Alltså, vad händer? Okej, okay, försök tjocka. Nej, det kommer inte träffa. Nu kommer. Nej, vänta, nej, vänta, inte därifrån. Jag går lite högre, stå där. Där blir bra. 34. Alltså, du skulle inte sitta på huvudet. Riktigt. Jaha. Jag har 1, 2, 3. Okej, jag är klar. Jävlar, jag rullar ner. Just det, så gör mina laxer. Jag gör dem så. Jag gör dem när min lillebror laxer. Här har Pixo! Oh! Var är du? Jaha, jag kan inte bygga kort. Gör du? Så lite bra sekerspel. Alltså du skjuter ju mig genom väggen, alltså jag fattar inte. Jag såg dig genom fönstret. Luffet där. När kommer Astrid tillbaka? Ja, men jag åt det typ 3 minuter. What's up, bro? Fuck! You thought? Jag kan inte ljuga, jag spelar inte så dåligt då. Ja, hur många... Vem vann? Vad är det två? Vi får inte inga kills, så du vet. Ja, men ändå. Vem har dödat varandra, den andra mest gånger? Jag dödade varandra. Ja, vänta, Leon dödade inte mig. Eller ja, skjut inte på mig. Vad jag vill säga. Mega baggit! Ska du komma in här? Spider-Man! Spider-Bitch! Jag ska få lite bats. Inga döda mig. Okej. Nej, vi kör nu, Leon. Okej, jag är redo. What the hell, Bill? Ja, ditt misstag. What? Så du mitt momentum jag fick? Nej. Jag åkte som... Där. Alltså, åker framåt. What the?
Nej, jag försökte trappa den, men det var inte. Det var inte så episkt att check. Det jag såg inte. Ja, jag vet. Det var en sköt random. Ja, ah, okej, okay, det är coolt. Ja, ah, jag försökte trappa dig, men det var ju dina väggar, så det gick inte. Jag vill ju om vi tar honom, vi gangbangar honom. Men varför? Nej! Kan inget dö? Får jag finisha er? Ja. Här, ta mig. Bra, jag tänkte dansa med han inte. Så jag kan inte bygga. Get him, cane ass. Candy cane ass. Jag kan inte bygga. Så jag tycker om tactical slay. Jag sjunger slay. Så jävligt fint. Nej, du sjunger fett bra. Cane ass. Jag vet, jag sjunger så jävligt fint. Jag vet hur jag. Oh bitch, oh bitch, oh fuck! Jag har inga bad kvar. Okej, jag måste få med. Ingen annan med. Nice. Oh, nice. Oh, alltså, ja, hur är det ens möjligt? 120 headshot. Men jag vänder dig och skjuta innan jag hinner skjuta. Jag vet, jag inte får ha sort ego, men på senaste tiden har jag kört jag har bättre. Någonting. Jag har någonting, men jag har ingen. Jag skjuter. Lika hög som Snoop Dogg. Why you träffar inte där? Why you? Jag har ingen heavy bullets. Och sen så fastnar jag. Varför finns det en floor bara i luften? Nej! Ja, det där hände alltid. Jag går för editen och så skjuter någon sönder den. Så jag är liksom fast i edit-modet. Men okej, okay, jag är redo, hörni. Ja, jag märkte inte ens att det inte var det, men... Men fan, vem gitade en quad-crasher? Jag skulle flyga med det till er och så bara hoppar jag av mitt i luften. Så bara, bara flög. Så försök bara. Jag försökte ju. Gud, jag... en grappler. Eller nya... Jag vet inte, den nya. Vilken nya? Och den sista. Jaha, legendary pump. Den nya pump. Ja, som inte är ny längre. Ja, den är cool. Ja, den är fett cool. Den är så jävligt ny liksom. Jag ska precis titta det där. Liksom. Hey. Ja, dog du också av Eddie saken? Är det något som har typ mycket heavy bullets för nu, jag behöver det? Jag har bara 125. Kan jag få lite ammo? You're dead, son! You're dead! Va? Det var inte min pan. Det var så nice heat. Your ass. And you to your friends. Alltså, jag kunde inte bygga där. Du sprunger i kärn. Moop your ass. Moop your ass. Moop your ass. Vad gör man när man moopar någons ass? Whoop. Ja, whoop. Jaha, jag tror det är såhär moop your ass. I'ma moop your ass. I'ma moop your butt crack. Jag kan inte bygga. Du bygger hela tiden, och så kan jag inte bygga. Du kan bygga hela tiden. Jag kan bygga det jag vill bygga. För dig. Åh, du träffar mig! Annars kommer jag satsa sönder dig. Varför? För att du inte ger mig heavy bullets. Jaha, kom ut så får du heavy bullets. Upp, hej. Här, jag droppar till dig här. Har du hört talas om något som kallas lamor? Ja, men jag tror inte det. Jag tror inte det. Om att det bara finns 100 på kartan, det är ju omöjligt. Okej, vad är det, boy? Vad är du sure about that? Alltså, mina pyramider funkar inte. Nej. Not mine either.
kommer in! Där är jag. What? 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 Oh! Rip Leo. They don't have any chances. I just whooped your ass. I just absolutely whooped your ass. Den där tjock kommer rädda med dig. Jag tänkte tjock och även ner i din rum. Och så en fast hade traps. Jag gör nog varför riktigt. Jag trodde att du skulle säga i din rumpa. Va? Au. Alltså om du inte kommer, om du inte slutar skjuta mig, då kommer jag hänga en missfäll över dig. Au! Nice, vet du vad jag tänker öva på? Jag tänker öva på snabbare 90 graders svängar. Jag tänker öva på pyramider, folk och okej, skjut inte mig guys. Jag kommer öva lite på mina bilder så här. Du får döda matchen så länge. Alltså oh my gosh. Alltså oh my gosh, Leon. Alltså du och dina jävla traps. Det är ju chat för jag liksom alltså tur då. Du fick köra playground utan. Ja, det är knappt traps nu i den matchen. Jag hade två traps och vänta, döda inte mig. Ja. Varför? Jag håller på att öva på mina builds utan att jag skadar dig. Hallå, kan ni snälla mobba inte mig? Varför sköt du mot mig då? För att det var roligt. Är du en bush? Jag vet inte om jag kan se din nick. Alltså, pappa. Oop, jag fuckar dig igen! Jag blir dig! Jag kommer hålla lite bad. Vill du ha på dig, eller? Ja. Du fuckar mig ner! Du är bush! Åh, ultraved är så bra! Oh! Tre, alltså, vem är det? Jag byter alltid min AR när jag har min chockan framme. Jag bara, alltså, det är någon knapp jag trycker på som automatiskt går till min AR eller något annat vapen när jag försöker skjuta den här chockan. Ah! What the hell, man? Det är bara 200! Nice. Jag vet inte något nytt med det här stället. Okej, men döda inte mig nu. Jag ska försöka öva lite med mina 90 green turns. Så jag kan göra dem ännu snabbare. Eller men jag kan göra dem lite så snabbt, men man ska alltid kunna snabbare, you know. Varför kan jag inte springa? Bitch. Okej, jag måste hämta material. Jag kan inte springa. Nej, jag, nu kan jag springa. Oh, kolla mina 90 degree turns. Oh, kolla här. Kolla på mig. Kan du kommer betala för det där? Help!
Kolla här. Hejsan. Oh! No one should have a man, Ramps, boy. Vad sa du? Låt jag upp i. Ja, alltså vänta Leon, du måste kolla på mina... Du är på ett, jag måste hitta en lama. Jag måste... Leon, du måste se mina 90 degree turns. Jag ska ta lite mat så jag har slut. Och så ska jag ta den här lama. Jag behöver mat som ådrops. Ja. Nej, jag trodde det var Canis. Men du ska... får döda mig, vad fan! Jag tycker bara chugga. För att, varför inte? Du får inte chugga. Inga matching of shields. Okej, fine. Jag behöver inga meds eller shields. So. I'm still gonna whoop your tiny ass. Jag behöver chockarambo. Synd för dig. Här, kolla här, kolla här. Är du redo? Kolla här. Ja, okej, vänta, låt mig försöka. Oh my god. Jag failade. Kolla på mig. Kolla på min jäkla stream. Ja, kolla på min syn, de är fett sexiga. Aldrig blir jag skolad. Asson? Nej. Asson? Asson! Du, Asson! Asson! Jag kan inte bygga! I nailed your ass, ja. Du, Asson! Ja. Asson. Kolla på min industri, nu ska du visa dig hur jag bygger. Nej, men du kan visa mig nu. Visa mig nu. Okej, nice shots, by the way. Men det blir nej, Leon, lugna ner dig. Det blir bättre på syv, Asson, ställa. Nej, jag skojade. Ja, visa. Kan du kolla? Det blir bättre på stream. Kan du kolla på min stream på Twitch? Vänta, kolla här. Yes. Okej, vänta, jag kan kolla på din stream. Se om jag har 90 grader sväng här. Oh. Kan du kolla på min stream? Jag skojade. Vilken av dem? Eller ingen. Okej, jag kollar på din stream på YouTube, vänta. Eller jag menar Twitch. Vad heter du? Shadowmares. Vadå? Nej, jag byter konto. Vad heter du? Även så kommer du upp. Shadow Mares med 2 z istället för s på slutet. Så skuggmärren. Ja. Fuck you. Jag streamar just nu. Ja, här. Stratomers, en följare. Är det någon mellanslag eller något? Nej. Är det helt säker på att du streamar? Va? Är du helt säker på att du streamar? Ja. On air. Just nu. Stratomers med 2 z. Ja. Ja. Ah. Ah, du får visa mig då. Ah, vänta. Nej, vänta. Försöker igen. Shadow Mares. Vi får sätta. Nej. Du streamar inte. Nej, visa mig dina builds. Okej då, jag är här. Show me what you got. Var är du? Kom. Bop! Hej, lugna ner dig. Kom då. Det jag ska. Här, kom då. This game, du. Ni kan inte bygga. Gud, vad händer med mitt lag? Vad händer med mitt lag? Tack. Du räddar mitt liv. Kan okay. Du snälla döda dig till oss? Nej, Leon, kan du komma? Aston? Du dödade mig så jag ville väl ska döda dig. Ja, men vad fan! För att du började attackera Aston när jag skulle bygga på Aston! Attackera inte mig sådär, Leon. Okej, visa. Show me what you got. Oh, det är snyggt.
Ska vara bildbattle? Ja, det är därför man kommer att bro. Oh, ja, klart. Om man blir bild, bro. Har du pappat en del på Combat Pro? Aston, är det tvärtom dagen idag? Eller... är det jag som har fel? Jag vet inte. Ser du mina 90 grader svingar, Kanis? Ser du det här? It's nothing to joke around with. Bop! 32 damage. What the hell, man? Avliva mig. Du missade. Kanis. Oj. Kom igen, bara! Den där booty! Jag kommer gå in i din trap, jag vill ha HP. Jag blev spetsad på ett grillspett. Så va, jag är stolt över dig. Okej, visa mig exakt hur du gör dina 180 grader svängar. Ska jag visa dig hur jag gör mina 90 grader svängar? Okej då. Jag har 28 brick, by the way. Inga mer. Här då. Vad om brick eller wood eller något, inte shotgun känns i huvudet. Jag kommer göra det på riktigt nu. Tack. Bra. Men får jag se det eller inte? Nej, det du ska visa mig. Jaha, men då får jag med. Då behöver jag dem vara med sen. Let's go! Okej, fan, jag visar hur jag gör först, okej? Okay? Men jag har slutat diskriminera honom. Ah! Vad i helvete? Jaha, du dans. Jag försöker sitt bästa mot någon som står och dansar. Ja, du försöker verkligen sitt bästa när jag dansar. Jag förstår alltså, inte. Jag visste inte att om du skulle vara fler... Rolly, jag visar mig dina bästa 90 grader svängar. Det där var inte en 90 grader sväng. Oj, vad bra. Och, kolla här, kolla här. Jag ska väl se. Som jag gör. Alltså, jag vill bara lära mig sånt här. Kanis, du ska visa mig. Du ska visa mig dina 180. Okej, men då behöver du mötas och ingen dödar mig, va? Du fattar det, det är ju gånger... Jag ser precis att ingen dödar mig, så då börjar jag skjuta på mig. Aimbot kopplat på. Eller inte. Okej, jag ska visa lite. Seriöst, alltså jag skjuter dig så snabbt att... Okej, visa nu. Seriöst, spelet hänger inte med. Alltså, visa mig exakt hur jag gör. Step by step, långsamt. Hur många ping har du typ? 21. Okej, visa mig. Step by step, nej inte 90 grader, 180. Visa mig igen, långsamt. Okej då. Okej. Okay. Så det gör så här. Boom, boom, bara bam, boom, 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 boom. Typ så. Ja. Nej! Nära. Hur gör du, Aston? Jag kan visa. Leon, skjut inte. Ja. Kör. Hallå, Leon, jag kan visa dig också. Kom ner. Men kör. Aston, kör. Okej. Okay. Men Leon måste också se. Kom ner hit! Nej, han måste inte. Snygg noskop. All right. Vilken glider använder du? Va? Okej, nu ska jag visa. Aj! Hallå, sluta fightas, båda två! Det är han som skjuter på mig. Vad du sa? Kolla nu. Här, kolla den, kolla. Du började fucking doskopera på oss.
Men nu ska hoppen inte på igen. Det är som att göra 90 grader svängar. Här, kolla Leon, kolla här. Ska vi visa dig slow motion? Kolla här. Så här, så här. Nära kanten så bygger man upp här och sen bygger man en ramp så behöver man inte hoppa. Då sparar man tid. Jag hjälper dig Leon, jag hjälper dig. Daddy! Aston, you're my daddy! Daddy! Kill the bitch! Nej, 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 Leon, nej. Hi daddy! Hi daddy! Min son! Stab daddy! Sug av mig! Jag skulle inte tro det. Leon, nej! Daddy, why you did that to me? Daddy, why? Why daddy? I thought you were my daddy. Man får skjuta sina barn. Daddy! Daddy! Jag räddar dig! Thank you daddy! Now kill this bitch! Daddy, kill this bitch! Ah! Kill this bitch! Kill him! I killed him! Are you proud of me daddy? Yes, kom hit, jag ska klappa åt dig. Thank you. Yay! I can! Va? Jag trodde det var skada. Åh, oh, min lilla systers rumpa är så mjuk. Oj, kan du ska... Va? Ska jag... Visa 180 grader. Nej, nej, nej. Lugna ner dig, lugna ner dig. Pickaxe fight, kom an då. Kom an, kom an. Kom an! Sorry. Han bildar en pickaxe fight. Get absolutely pickaxe, look quick. He's joking. Nej, inte grab! Oh, sorry. Jag trodde du skulle plisa en trap. Canis, what are you doing over there? Jag ska ta en flygplan. En flygplan. Yes. Det är de bästa, när det inte är ett utan en flygplan. Åh, oh, Ultra, det är så bra. Leon är sur på mig nu. Daddy, come quick! Vad är det, min son? No, never mind. Just kill him. Just kill him. Daddy, please kill him. Being a dumbass to me. Iris! Leon, no, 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 Iris! Coolt. Ah, inga mats, vänta lite. Nej! Iris, kan inte du gå och satt någon annanstans? Jag är mitt inne i en intensiv match, Iris. Satt i sanskling. Gå här! Iris vän, profil upp han. Snupp i skruffan. Tack. Ja, aimbot. Aston har aimbot, vet du väl? Det var jag som hade aimbot som träffade honom i huvudet. Jag tänker gå inte ett flygplan. Men Aston har också aimbot! Såg du mitt flickshot, Leon? Ja, alltså mitt skott, eller för mig träffade jag, men det blir ingen damage. För mig träffade du inte. Nice. Jag tänker gå in där. No, nice. Så kan du gå och suga av. Du kan gå och suga av. Alltså, vad ska du? Jag ska inte flygplan. Okej, okay, kan du hämta mig mer än? Ja. Men du sa jag... så jäkla mycket på så långt håll, och hur kan du inte ha blod? Hur kan du inte ha ett flygplan? Jag är bara bra på aim, Leon.
Nej, det är blommen som förstör för mig. Annars har jag bättre. Annars har jag bra. Åh, oh, nice, jag har dynamit och nu ska jag hallå akvarera. Men jag har inte bloom för att jag fucking inte spammar bara. Och även så tar jag damage lite snabbt som jag inte spammar. Ja. Du är flygblad och hämta mig. Kom igen, Peter. Jag gör det. Oh, guided missile. Den vill jag ha. Daddy, come get me, please. Daddy, please come get me. I will come and spank you. No. Yes, papa. Spank this bitch who's annoying with me. Ska jag spanka din mamma? Nej. Jo, du ska säga jag spank this bitch. Du sa att han skulle spanka en bitch. Ja, exakt. Ja, du är en bitch. Din mamma vill jag. Nej. En gång knullade jag ju vid din mamma, alltså. Ja, nu är det. Ja. What the? Så tror jag att jag är dum, Leon. Vad gör du? Daddy, come get me, please! Okej, jag kommer. Jag försökte rocket ready själv, men jag stängde upp. Man kan trycka 3 gånger på en knapp. Och sen börjar jag förstå att man vill sätta ut den här saken. Man måste trycka 1 gång till. Daddy, help me! Tack. Åh, det röda skinnet är så bra! No! Yes, Papa. Don't snipe me, Daddy. Woohoo! Daddy, let me hop on. Come down here. Let me hop on, please. Come in. Alltså Lasse, jag vill hoppa på! Jag är nere! Alltså snälla, jag vill hoppa på! Alltså! Lasse, jag vill hoppa på! Vänta Leon, skjut inte! Jag vill hoppa på! Jag försöker hoppa på båda två! Nej! Vi baxade flygplan! Vi baxade mitt flygplan! Vänta, jag kommer in! Vänta, jag kan inte mig! Nej, helvete, Leon! Daddy! He killed me, Daddy! Daddy, come get me! Daddy! Åh, dubbelbarrel, just det, de tog bort den. Daddy! Daddy! Kommer Johnny! Daddy, I'm gonna come and pick you up to the airplane! Daddy, I'm gonna come and save you! Jag ska! Daddy, I'm gonna come and save you! Varför är den flygande plattform i luften där? Oh, just det jag vet, det är fan konstigt. Alltså, jag kommer att rädda ditt liv. Jag kommer att åka en flygplan och kommer att rädda ditt liv. Nej, jag kommer skjuta ner det flygplan. Vänta, Aston, försök att hoppa av och sen komma på din flygplan. Jag ska, okej. Är du redo? Ja. Inte dör dig av, din indo. Aston, kom in i min flygplan, kom in, jag kommer hämta dig. Nej, hoppa in, döda inte mig, hoppa in. Jag döda inte mig. Jag vill ha mitt flygplan. Aj! Flygplan! Nu är jag den enda med flygplan. Ses.
Leon, fuck you, to the division front. Oj! Aston! Aston, tog mig! Vänta, landa, landa! Landa! Save me, daddy, save me! Save me, daddy, please! Please save me. Okej, man får inte ta ett flygplan om ens förra inte gått sönder, för det är bara... Jag orkar. Men man får inte ta sönder... Leon, du får inte ta sönder bara flygplan. Du får inte ta sönder den. Bara inte skadad. Joho! Okej. Nej, nu är en trasig. Jag har en sällan NEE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 E
You little bitch just destroyed my plane! Daddy, we're gonna get a plane. No, stop! You're my daddy. Stop, you're my daddy. Let's get an airplane. And no scope for him, y'all. Fuck you, daddy! Suck my dad. Fuck you, daddy. Nu ska jag få stöd dig till mig. Vad sa du, Eris? Nu ska daddy! Nej, jag vill bara en silent pistol. Aston, kom och hoppa på! Nej, jag håller ett eget flyg på, jag ska skjuta ner dit. Nej! Kom! Hoppa vilken på, glädje på har du som hoppa låter på. Så här? Varför låter det som att din glädje låter som att den skiter? Hoppa på! Det är inte sönder, hoppa på! Hoppa på, hoppa på, snabbt! Du fuckade upp min aim assist. Det är lika på barn! Ah! Nej! Den var inte omladdad! För ett skull. Nej! Okej, vänta, hoppa på Leons plan så kommer jag åka med i mitt eget. Okej, hoppa på. Nej, Leon! Jag hoppar in, Leon! Nej, vänta, jag har mitt eget! Leon, hoppa in! Nej, Leon, skjut ner den där narkotikatomten! Narkotikatomten! What the heck? Aston har som blivit. Alltså, vad hände med min aim assist? Jag vet inte! Vad händer? Min aim assist automatiskt drar till planet. Come up, man! Aston, hoppa på! Hoppa på, Aston! Hoppa på! Jag kommer att rädda dig! Nej! Oh, tycker man har skills, va? Mer slav. Gör det nog ingen skills, alltså. What the? Nej! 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 Oh, for fuck's sake! Fucking hell! Oh, for fuck's sake! Ja! Fucking hell! Vänta, va? Va? Rasism? Ja! Vi kör igen! Vi kör igen, flyga. Ja, jag tog ingen damage bara. Va? Jag tog inte heller någon damage. Inte jag heller. Vi kör flygan igen. Nej, jag kör flygan. Vad? Playground. Nej, vi kör Quaywave. Nej. Flygan det är, alltså jag tycker flygan är lite bättre. Create är bättre om man vill bygga coola saker. Ja, just det, jag måste göra den. Vad? Jag måste gå där. Nej, tryck på ready ändå. Ska vi köra flygan? Ja. Nu ska vi flyga något på Quaywave. Jag tänker inte öva. Men ska vi bygga något på Quaywave? Vad ska du bygga för något då? Jaha, nej, vi kör flygan. Ja. Du kan suga mitt arsle. Okej då. Jag vill bli Picasso på Playground. Jag vill bli Picasso på Fortnite. Jag vill bli Picasso. Då blir Pinocchio. Visst tror du att du har mens? Nej. Visst tror du att du är en hemorrojd?
Nej. Du är en hemorrhoid. Du är en hemorrhoid. Samma här. Det är det jag sa om du. Samma här. Jag dog. Till död. Oh yeah, Mr. Krabs. Okej, vi kör med alla vapen. Nej. Jaha. Vilka får man inte ha då? Ingen explosions, inga miniguns. Ingen grenade launcher eller quad launcher eller rocket launcher. Nej, inga explosions. Varför kan jag inte hoppa? Fast det är nog lite roliga. Jag kan inte hoppa. Rip. Men jag kan inte hoppa. Det är för att du knarkar för mycket på nikotin. Har du hoppat nu då? Ja, för att jag hade hoppat det själv. Vad var det där? Det är min lilla syr. Nice. Moro. Skid. Push push gummis. Inte till dig, Kanis. Va? Vad sa du? Inget. Vad gör hon? Knappa till mamma. Aston. Aston. Ja. Hon, vad fan gör hon? Jag vet inte. Är det stopp nu, gummis? Aston måste vara i fred med sina knullkompisar. Vad sa du? Vad sa du för något? Vad sa du? Nej. Kullar? Nej. Kullar. Iris, jag tänker just till mamma att du sa det där. Jag ska göra det här. Ja, du är så gullig så här. Hur gammal är hon? Hon är väl 3 typ. Jag är 7. Hon är 7. Mycket fina, hon var 3. Så sa hon pocket alla. Ja. Vi måste lära dem om sig på gummis. Älsklingen, du får sluta nu. Har du ett flygplan? Jag skulle bara ta en tärnskrik och komma. Nej, man får använda flygplan. Nej, men jag orkar inte använda flygplan. Ja. Vart är du? Jag är och tar lite traps. Lite i quotation mode. Den här då, fucking... Har en hacks? Den här är fucking... Challenge game bara fucking studsade på någonting. Okej. Okay. Det är strange. Fucking... Haha, jag har en portafort. Men det funkar inte! Vad har det hänt nu? Ser du min... Det går inte att få ammo från challenge game. Det går inte att starta challenge game. Så please wait. For what? Sluta! Potty fart! Jag måste få mat! Och... Potty fart! Gå in i jag har droppat lite åt dig. Nej, jag går inte ner, jag går in nu. Hallå, nej, jag har droppat mat åt dig. Varför droppar man sina saker för? Jag vet inte, men tack för pumpen. Alltså, vi måste starta om, Sala. Nej, okej, fine. Varför droppar sina saker? Okej, vi startar om. Liva. Ja, jag har gjort det. Och gör så att man ser varandra. För att så man inte campar. Okej. Okay. Oh, squishy. Alltså, min lilla syrra är som en squishy. Squishy. Va? Match options. Inte. Drop items off. Fall damage off. Gravity normal. Temptivity cycle. Please. Names and location. Nej, vänta. Det skulle vara... Vi gör så att man ser varandra alltid. Always show. Alltså, du är rasist, vet jag. Varför inte? Okej, typ på ready. Nu ska jag bika lite bär. Okej, Iris.
Check for ready, Iris. Okej, jag trycker på ready. Yeah. Ultra Red är det bästa skinnet någonsin. Men man ska inte ha den på pan och för shotguns. För shotguns ska man ha grön. Jag undrar varför, men... Sluta, trycka på mig! Ge min mage! Min mage! These nuts! These nuts! Okej, Iris, du får sluta nu. Ska inte du bara sova förresten? Klockan är ju... kvart över... sju. Tycker jag med. Faktiskt 17 av er! Precis. Ska inte du ska lägga sig snart? Nej. Man får sitta till klockan ett. Ja, hej då, jag kommer sakna dig. Puss, puss. Puss, puss. Äntligen gick hon. Äntligen gick hon. Alright, jag undrar om man kan se kill. Jag ska gå till challenge games och få lite ammo. Okej. Okay. Inga vapen där dock. Varför? Okej, okay, fine, vi tar vapen där. Yay. Ekonskurten är ett jävla quiz called Deep Bug. Mega faggot. Mega faggot. Mega faggot. Oh, jag lyckades behoffa. Okej, vi kör inga grenade fire! Launchers, rocket launchers eller quad launchers. Andra explosives var okay. Inga RPGs. Nej, jag sa rocket launcher, så... Jaha. Uh-huh. Ah, jag kan inte slå de här jäkla... vending machines. Åh, oh, jävlar! Drackade sönder. Så. Oh my god! Jo! Vem fan är gärna... Vem fan är säga zone? Nej, jag don't know. Vart är du? Vad gör du där? Jag är bredvid dig. Nästan. Tja. Men sluta! Sluta! Jag kan inte röra på mig. What the? Nej. Oh. Ja, just det, vi är samma tid. Ja. I will see you later. Kan du switcha? Ja, ses i tiltet då. Mega faggot. Mega faggot. Yes! Mega-packa! Oh yeah! Oh daddy! Oh papa! Oh Johnny! Lugna ner dig, Magic. Mega-packet! Svara är... Mega faggot. Mega faggot. Oh, mega faggot. Ah, okej, okay, jag kan inte se det på kartan av någon anledning än fast jag sätter på det. Det är coolt. Det är coolt. Kan man se var det nix? Nej. Nix. Det kan inte fan. Ja, ah, men vi kommer inte liva. Men man får inte campa. Nej. Jag får svara faktiskt. Men jag är inte redo faktiskt. Jag kan sluta. Jag tror jag ska ändå sluta. Okej, okay, fine. Varför inte bad så snällt? Jag tror jag hittat mitt, det bästa vapnet som jag ska använda på dig. Vänta va? Jag behöver lite mer wood. Men aj! Jag har 6 HP, sluta! Jag ska bara se om... jag skulle se om death counter-saken funkade bra.
Funkar? Ja, det funkar. Ja, nej. Yay. Jag bara, yay. Ska man build battle? 5 till wood, seriöst. Bort. Oj, jag fick silence pistol. Okay, jag tänkte köpa en minigun, men jag behöver inte det. Jag har aldrig sagt så. Man får inte köra med miniguns. Åh, lila silence pistol. Det heter en blå och en lila. Suppress mig när jag sa det. Är du redo? Snart, vänta. Hold up, wait a minute. Vart är du? Vart är du, knull Ola? Vi möts vid clock tower. Jag... Va? Vi möts vid clock tower. Jag är inte i clock tower. Nej, men möts vid clock tower. Vi möts vid clock... Vid vending machine sen. Såklart. Är du... I have... Vi börjar va? Vi möts vid clock tower. Vet du vad ett klocktorn är? Jaha, jag tänkte så att du, jag tror att du, om du frågade att jag var i clock tower. Ja, du borde gå till Arons Vexavers. Nej, nu tog jag height advantage för dig. Då möts du i clock tower. Ja. Varför? För att du aggresserade på mig. En pellet träffade jag, by the way. Jag ska få lite traps också. Ja, kunde du sagt innan du dödade mig. Nästan. Varför för trapsen? Eller inte. Open! Ah! Varför? Varför? Ja, undra varför. Det kommer och skjuter mot mig. Men varför? Varför missar du? Aj, det vet jag inte. Fuskare! Va? Vadå fuskare? Ja? Förklara dig. Gud, science pistol så. Men sluta! Jag behöver traps. Okej, fine. Fine. Stopp! Why you off leave me? Ah, vi möts för klocktorn. Ja. Dashing through the snow in my nuts up and slack. Skynda dig på. Fast. I know, pappa. Jag ska få lite trä. Jag Slang my dick. Jag har knappt några mäten, så du ska inte säga något. Okej, okay, kom nu. Okej, okay, jag kommer. Ska vi bara få tekniker? Ja, nej, vid. Jag är här. Jag börjar nu. Jag ser att vi börjar. Jag har typ inga mäts, by the way, så... Ah! Oh, good. Jag gjorde inte det, du hoppade av! Nej! Men man får inte skjuta ner varandra. Det gjorde jag inte, du hoppade av frivilligt. Ja, men okej då, men man får inte skjuta ner varandra. Ska du säga? Bokstavligen, sekunden efter du hade sagt det så började du skjuta ner mig. Men från nu får vi inte. Ah, okej. Okay. Rasist är du? Rasist, va? Okej, vart är du? Här nere, bitch. Okej, okay, möts mig vid parken. Alltså. Vi har inte börjat. Va? Jo, det har vi. Nej. Varför inte? Fatt... Nej, nu har jag height advantage för det. Hur känns det? För...
Jag blockerar dig. Ah! Fusk. Nej, nej, jag kunde inte placera den för väggen var inte där. Jag försökte trappa dig också. Har du röd pump? Man ska ha grön på pumpen. Va? Man ska ha grön pump. That's basic knowledge. Ja, nu. No. Det är så bra. Okay, då. Finns det en röd pump i spelet? Nej. Nej, exakt. Finns det en grön pump i spelet? Ja. Va? Grön pump, you know? Ja, En uncommon pump. Vart är du? Här. Nu tar jag skott av och ser hur bra den är. Vart är du? Hey, that's pretty good. Aj! Sår jag dina känslor nu? Hur känns det att bli knullad? Bra. Nej! Hur blir jag räckad? Jag trillade ner. Alltså, mitt laggis. Ja, okay, jag har ingen bad för. Vad hände? Ja, okej, jag har inga mask kvar. Nej, jag har inga mask kvar. Gud, man springer laggar sönder. Jag måste få lära att falla inte mig. Okej, fine. Varför att du är en all-switch? Nu kommer jag försöka döda dem i Scope the Salt Rifle. Varför att den är så bra och sexig? I'm a lemon jack and I'm okay. I work all night and sleep all day. Men jag är inte redo än! Varför skjuter du på mig då? Jag sköt på dig en gång för att du började skjuta på mig. Nej, det gjorde jag inte. Jag sköt på en vägg där uppe. Jo. Och innan det jag sköt med min handkan. Okej, med din handkan. Ja, men du träffar mig ändå. Nej, det gjorde jag inte. Okej, correct! Sa du något, Fatsik? Sa du något? Oh, okay, wreck boy. Watch out, camp, dude. Watch out. Varför camp? Ja. What the? Matty A. Why you always camping? Vad är jag campar? Ja, jag vet inte var du är. Jag står och fucking märker dig i motor. Ja. Jag ser inte det. Vart är du? Gråd faktiskt! Eller jag grät, jag vet inte. Okej, rätt! Oh my god, pyramiderna! Oh my god, get wrecked, dude! Pyramiderna gillar inte mig idag. Jag har typ inga mats.
Tror du jag har det? Ja. Men det har jag inte. Du skötte ihjäl mig. Du fuskar faktiskt. När sa vi att det inte var med reglerna? Jag sa att man inte får skjuta ner varandra. Bara okej. Okay. Inte den här matchen. Matchen du blev räckad. Nu tänker jag gå till du is. För att du fuskade, det är därför. Snackar du om? Jag dillar om. Du sände två. Jävlar! Wrecked. Vad gör du? Var okej. Jag gråter här nere. Jag tror att det är det, och du skjuter på mig. Jag vet. Jag är supertryhard nu. Jag skickskåpar. Jag gråter faktiskt! Jag har 123 damage. Jag behöver få med. Jag vet inte, men jag behöver få med. Majina är träd där, alltså. Låp, you motherfucker. Vad gjorde du? Är du med din mamma i sängen? Just det, jag ska vara superdryad. Jag behöver mig, jag behöver mig, jag är redo nu. Vänta, vad gör den här plattan här uppe? Jag vet inte. Jag tog sönder den. Vad fan nice. Är den? Jag håller på att skjuta på plattan. Du try hard där. Du har fått fucking svettbyggel. Jag spelade i semi-pump. Matcheck. Vänta va? Vänta va? Vänta va? Var inte mina väggen? Vänta va? Va? Vänta va? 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 Vänta, vad hände? Jag streamar. Har du ingen vägg? Jag streamar. Vänta! Jag också, vänta. Jag måste sätta sönder allt i grunden. Hacks. Vänta. Jag har svettbyggt. Jag bara byggde allting på en gång. Jag typ svettbyggt. Ja. Det är därför det hände, jag tror det. Men jag ska försöka göra det igen. Jag gör det. Nej, det funkar inte. Du måste hålla på att stå sönder också. Vänta, kom hit. Döda inte mig. Kom till mig. Kom bara hit, vart är du? Okej, vänta, så här. Jag kommer bara svettbygga och du måste ta sönder allting som jag bygger. Men inte mig! Det som jag bygger, inte mig. Hallå, matchek. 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 Vad vill du? Matchek, hallå, hör du mig? Ja. Jag kan inte höra dig, men om du hör mig så kan du ta det hjärtligt. Matchek. Ja. Jag kunde höra det hela tiden, jag ljög för hallå! Dig. Hallå! Va? Matchek, säg va om du är gay.
pappa. Tycker du att Leon är en bög? Ja. Ja, jag kommer säga det. Nej. Det var du som sa att jag ska säga det. Jo, jag kommer väl säga det nu. Leon, är det Asta? Hör du mig ens? Jag har inte hört Asta. Det. Jag säger svar och hoppas på att han är rätt. Alltså då borde du nog koppla in din mack. Det är mackan. Hallå! Maxilobert. Matchek vet en sak. Jag kunde höra dig hela tiden. Oj. Jag kunde höra dig hela tiden, matchan. Well, fuck you. Vad är det, matchek? Det är vad jag tycker om dig. Och så sitter svettbygga! Det är roligt. Du vill ha boppare! Oj, förlåt. Aston. Ja? Aston, vad gör du? Vart är du? Nej. Va? Samma här. Du missade! Nej, ninja. Nej, nej, visst, visst, det var inte jag som missade, det var som hände. Precis när du emotade, så tog jag så mycket ditt huvud. Ditt huvud typ kom bakom så jag inte träffade dig. Jag var här nere hela tiden. Du är bra, Matchik, du är bra på sig. Det var en millimeter. Det är inte mitt fel. Spelet, eller det är ditt emote-spel. Ja. Vad är det ens? Jag är här nere hela tiden. Ska vi fighta sig i skön? Nej. Okej, bra. Gå bara hit ner. Ja. Vart går du? Nej, men kom tillbaka. Ska du köra no scope battle med scoped AR? Jag har inte scoped AR. Jaha, vad har du för något? Men jag har en digel. Nej, men det räknas inte. Nu tänker jag heala. Har du för att? Men du får inte heala. Suck my dick. Men vänta, jag... Nu kommer jag spambygga igen. Nu kommer jag spambygga dig. Jag kommer spambygga dig. Kom då. Jag har inget här. Ah! Jag tittar på det. Jag vill åka skridskor med mig. Ja! Du... Ja, jag vill åka skridskor. Har du en sniper? Jag har en digel bara. Vänta, kanske jag får en sniper från den där droppen. Vart är du? Kommer du? Jag kommer. Lilla gubben. Lilla knullgubbe. Jag fick en mining. Pappa. Vänta, kom. Vänta, kolla. Kom. Nej. Nej, förlåt. Vänta, kom. Sluta. Kom ner på den här plattan. Kolla. Stå hit, stå här. Kolla. Vänta, nej, stå där och bara... Nej, men sluta. Stå där och bara kolla skit framåt. Kolla. Du ska kolla framåt bara. Du ska kolla dit. Snälla, sluta, Aston. Kolla framåt hela tiden bara här. Kolla. Hello, motherfucker. Vad bra. Hello, motherfucker.
scope det gör. Vänta, vänta, stå där igen, stå där igen. Okej. Nej men vänta, jag väntar sedan något igen. Jag vill inte sedan något mer. Stå där igen. Vänta, vänta tills isen går bort. Asså. Kolla framåt hela tiden. Kolla hit framåt hela tiden. Men kolla framåt hela tiden. Kolla till nerver. Okej, det där räcker. Men du ska kolla framåt. Kolla framåt och inte skjut mig snälla. Men kolla framåt. Hello motherfucker. Vänta, vänta. Nej, nej. Okej, vill du se något? Vi försöker med vingarna. Nej, okej, vi får köra de här. Vill du se något? Ställ det där, ställ det där. Vänta. Ställ det där. Ställ dig! Okej då. Okej, jag står här. Right, är du redo? Ja. Vad sa du? Jaha. Ska vi ha, vi har airplane 1v1. Men sluta! Bygga inte! Det är bilek, bara inga bygg. Nej! Va? Hur mycket liv har du? 18. Du, vi har en dogfight. Va? Flygplan 1v1. Va? Flyg, pla, mm, wa, mm, nej. Vi, wa. Ingen flyg. Mm. Vad tror du? Vi är Frosty Flights. Men varför? Kom hit! Vi leker bara på isen. Jag kommer med min nya leksak. Nej, men... Stånd. Ja. Varför? Varför inte? Kan man köra 40 minuter till, ja. Jag kommer nu med min nya leksak. Alla, jag kan flyga mitt flygplan helt tyst, vill du säga. Ser du mig i luften i mitt flygplan? Ja. Ser du hur tyst jag flyger? Kolla på mig, vänta, kolla på mig, men kolla, snälla, döda inte mig, kolla. Jag ser dig. Jag går så hela tiden. Det är så där. Okej, du ska försöka dodgea mitt flygplan. Okej då. Och jag ska inte skjuta. Oh. Jag skjuter dig med flaskan. Mm, det kommer att funka. Ska du komma till mig eller inte? Men kom hit! Ajo! Okej, jag ska dodge, kolla. Jaha. Stopp it. Va? Vänta, vad står det fel nu i elden? Jag vet inte. Alltså, det är för att det tog så jävligt lång tid. Liksom. Ja. Vart är du? Hur ska du vägen? Jag har den bästa planen. Jag är här. Och jag har den bästa planen någonsin. Jag ska hjälpa dig. Nej, det var för att jag hoppade ut i planen. Jag ska dodge igen! Kom igen! Okej. Dodge dead! Nej,
ingen minigun. What? Vänta, va? Vänta, va? Va? Jag såg en glitch. What? Va? Jag flög upp och ner och mitt huvud hamnade under isen. Och jag såg hela Greasy. Vadå? Hela vadå? Greasy. Jaha. Okej, så gör jag så här. Okej, vänta, jag kollar på mig. Nej, vänta. Aj. Sluta! Okej. Jag ska kolla på min stream och se hur det såg ut. Så sköt dig själv. Gå ut igen. Fan, det gick inte. Vänta. Hur ska jag flyga upp på det? Man håller in R1 och L2. Jag gör det. Du skjuter inte bort. Stopp. Jag ska då skoppa dig. Jag är 4 hoppar jag. Nja. Visst är det att du är en homo habilis? L. När kommer det? Vänta, jag kan inte flyga på det. Så nu kan jag. Jag streamar lite efterblivet. Det funkar inte på mig. Men gör det. Jag såg inte ens på streamen. Du streamar det på YouTube? Ja. Vänta, döda inte mig. Jag ska gå in på din stream och spola. Jag vill se det. Ja, jag försöker kolla efter, men jag kan inte hitta det. Varför att du är en homo habilis? Spoon man. Vad är det? Konstigt. Oj, nu fick jag precis 4 tittare på streamen. Tjena. Allihopa, rövkör mig om ni vill. Kan gärna kommentera vilka det är som kollar. Jag fick precis en fett konstig glitch, såg ni? Alltså, jag körde flygplanen, så körde jag upp och ner. Alltså, det är jag på din stream. Ja, men det är 4. Och så här, så kunde jag se under hela Greasy. Och det var så här, vändning och kyn, så här. Oh! Jag försöker hitta det just nu. Nej. Ja, här kan se lite av Greasy. Ja, det är vending machine. Ja, där är vending machine jag såg. Mamma, Marcek svor på min stream. Jag skulle liksom jag vänder fram typ och ner. Och så skulle jag minigunna den här korven. Sluta. Jävlar. Hej då. Var slök du? Var är det? Där är det. Jag försöker hitta det. Nej, jag kan hitta det. Det finns inte. Samma här. Kan du snälla sluta döda mig? Nu ska vi se. What the heck? Jag ska bara försöka dampa sönder på dig liksom. Så jag ska se, äger sönder matchen. Kör. Kolla. Det var där i en sekund. Ser du det? Det var så i en sekund. Försök pausa bilden och se om du kan få fram något. Det var en no-scope. Jag hade typ 63 HP. Ja, men det var en no-scope headshot. Du är en no-scope. Du rör inte planet, okej? Du kan röra din mamma hur mycket du vill, men du rör fan inte planet. Måste jag hämta mig? Ow!
Matcha, kom hit. Nej, nu ska jag visa bästa counter mot jäkla flygplanet. Vart är du? Hej. Här är bästa counter mot irriterande flygplan. Are you sure about this? Ah, jag hade dött om jag inte hade varit glad i redeploy. Är du... Nej! Det är så fast! Nej! Oj! Jag kommer upp igen. Vad var det där? Jag stirrade runt. Varför? Vet inte! Jag bobbar. Bitch. Alltså... Alltså det här känns väldigt bra presterat. Vart är du? Han kan inte se mig. Vad är du? What the? What the hell? Jag är blott en skugga. Vänta, va? Vad är du? Okej då. Nu ska vi se hur länge det tar innan du hittar mig, för nu kommer jag campa som en helvete, eller va? Alltså inte campa, du vet, men... Jag vet, du vet att du ser dig. Nej, det gör du inte. Varför gick du dit för? Vad snackar du? Du vet inte vad jag är. Du fuskar. Vad menar du? Hur kan jag fuska om jag inte vet vad jag är? Smashek, du vet inte ens vad jag är. Var är jag då, Matchek? Jag vet inte. Okej, nu kommer jag och dödar dig. Okej, fine, jag du kommer aldrig kunna ta high ground över mig, Matchek. Så bara bilder och high ground. Okej, var är du? Jag ser inte dig. Yeah. Jag vet inte. Var är du, Massi? Ej. Jag går ner därifrån, men jag är fortfarande en sneaky ninja. Vart är du? Inte där uppe. Vart är du? Är du ens greasy? Greasy? Ja, eller ja, ovanför greasy. Ja, det är jag. Jag är på isen. Är du? Ja. Jag är på isen hela tiden. Du ljuger. Du flyger i flygplan. Help! Bitch! Bitch! Nej! Jag kunde hoppa på, men det lät sig inte. Bitch! Oh! My play now! My play now! Nej! Så du får komma tillbaka? Nej.
sista. Dead meat now. No plans now, bitch. Bloomen älskar mig. Vilket vapen var det där? Sunspress car. Oj. Men du kommer tillbaka, jävla miffo. Ursäkta, vad sa du? Jag sa miffo. Nu jag sneaker ninja och du vet inte vad jag är. Ditt jävla miffo, jag ser dig. Matchcheck. Så bra är du på Fortnite. Yes. Bra. Alltså bra. Vänta. En tittar på streamen. Jag guys, du, kolla mina sweat builds. Det är jag som tittar på streamen så du vet. Ja. Skoja bara. Ja, ah, du sitter inte på en stream. Vänta, det är värre. Jag kan inte kolla på din jävla stream alltså. Jag har inga mask kvar. Ah! Du dödade Betty! Eller, vänta, vad hette det på nu? Bettan, just va, va, va? Du dödade Betty. Betty, vem är Betty? Bettan. Va? Mitt flygplan. Där är min sneaky röst förresten. Jaha. Det är min sneaky, sneaky röst. Vart är du, miffo? Alltså, du kallar mig inte miffo. Nu kommer jag börja gråta. Jo, det gjorde jag. Kom hit, miffo! Varför flyger du flygplan? Vart är du, miffo? Du... Kom igen, kom igen, Miffo. What the hell? Här är Leon när han går tryhard. Excuse me, what? Va? Kan du förklara? Okej, nu är det dags att vi säger. Jag de skopade hela tiden. Och precis när du gick sönder så råkade jag sköta dig, skjuta dig headshot. Känn dig redo att dö. Vart är du? Alltså jag kan ju inte träffa. Never mind. Du ser mig inte. Fuck, han såg mig. Respawnade du precis? What the heck? Gud, det är en källare i det jäkla islottet. Jag har aldrig varit i det slottet. Oh, lila skåp du har. Okej. Okay. Sorry minigun, men du är dissad nu. Du kommer aldrig hitta mig. Du kommer aldrig hitta mig. Mifo. Sluta. Mifo. Så brukar dogga alltid säga. Rasist. När var arg? Var är du? Vi är på isen. Varför känns det som att du ljuger för mig? Och jag har bästa snäll, jag har bästa sniping stället. Är du
helt seriös. Ja, du kommer i alla fall ändå aldrig hitta mig så. Men sluta, snälla sluta campa. Jag campar inte. Gör ninja. Jag står där och dabbar. Vart är du seriös? Sluta campa. Ser du mig? Jag hör dig. Vart är du seriöst? Ge mig en hint. Det är en hint. Vart är du? Okej, okay, okej. Okay. Om du inte såg mig. Jaha, där är du. Vänta, försök att hoppa på. Okej. Den kommer. Yay. Nej, nej. Why you bullying me? Jag måste baxa ditt flygplan. Hallå, kom och hämta mig, jag är i luften. Kom och hämta mig. Kom och ät mig. Kom hit. Nu går jag tillbaka till mitt campingställe. Ja. Eller nej. Nej, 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 nej. Kanske. Vart är du? Så bra aim. Okej, så bara... Vänta, kan du vänta, stå bakom mig. Vänta, stå. Kan jag inte skjuta dig? Nej, men stå still. Så, vänta, kan jag träffa dig? Nej. Kan jag träffa dig? Ja, det kan jag. Åh, jävlar! Vad fan ser du? Det är för tuffé. Jag vet. Man ska alltid göra så när det är cool, då. Man. Det är så jag alltid brukar göra. Nu kan du aldrig... Alltså, varför? Du kommer aldrig hitta mig. Jag ser dig. Det gör du inte. Fråga inte på vad jag gör. Alltså, vart är du? Det är inte så jättelång range. Vart är du? Har du hämtat ett till jävla? Ja. Nej, så du inte sitter där. Jag är fast där inne, det är is! Inga mats! Våldtar micken! Jävla jävel! Nej! Leon rager! Nej!
Nej. Ja. Nej men. Han håller på att gråta när han rager. Vad fan gör det? Jag vet. Precis, vart är du? Var är du? Är du förtradvisad? Ja, du skulle hämta mera flygplan, det finns inga kvar så du vet. Ja. Alltså, Suppressed AR! En bättre än scoped AR på ett sniper. Ja. Hålla med. Alltså, vart är du? Jaha, du där. Vad vill du, fingal? Fingal? Gopal? What you got money with Gopal? What's up guys, my name is Gopal. Welcome to my gaming channel. Welcome to my Minecraft channel. Jag ska öppna droppen. Jag skulle inte göra det. Åh, vänta! Kan du komma ner hit och inte döda mig? Vänta, jag måste testa det här. Vänta. Vänta, döda mig inte, sa jag. Okej, vänta, kolla! Vänta, kolla! Oh. Det där är OP. Vänta, döda mig inte! Snälla, snälla, döda mig inte! Jag vill testa en till sak. Men, va? Vi sa ju inga RPGs, inga code launchers. Jag vet, men jag skiter i det. Men snälla, döda inte mig! Jag vill testa olika emotes på isen. Jag vill testa olika emotes på isen, snälla, döda inte. Döda inte, jag vill testa olika emotes på isen. Nej, döda mig inte. Kan du sluta snälla? Men snälla! Vänta. Wow, min aim! Really? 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 Jag har 2 HP. Men ska jag sluta? Jag vill testa olika emails på isen, snälla. Men du har inga rättigheter. Inga rättigheter. Rasist. Är det något fel med det, eller va? Är du rasist, eller va? Är det något fel med vad det är sist? Du är rasist! Är du rasist eller vad? Du är rasist! Du ser att det är fel med att vara rasist och därför du är rasist. Så! Har du joinkat alla plan? Vänta, jag kommer snart! Skulle jag inte döda? Varför tjänar jag avrättas? Just papa. Johnny, yes papa. Eating. No papa, Teddy nice, yes, no papa, no papa. Ah, jag tror att Flash Factory är borta, alltså seriöst, det är stället sög med kuk. Vänta, va? Ska jag tillbaka? Aston! Ja? Vart är du? Nej. Men vart är du? Snälla, kom. Aldrig. Jag vill visa dig något. Är här om du får. Va? Samma här. Vart är du? Du kommer aldrig att hitta mig. Snälla, kom hit bara. Kom till ljusen. Kom! Alltså, snälla, jag ska visa dig något. Aston.
the fuck? Ta Aston! Kan du snälla komma? Så, nej, nej, nej! Nej, du lägger av! Vad var det du ville visa mig? Okej då. Inga explosives! Okej då, okej, jag droppar det. Du skadade Betta, nu ska du dö. Det är 25 sekunder kvar, så visa det fort. Okej då, men gå ut. På huset. Kom. Vänta, jag ska testa den här buggen. Men snälla! Okej, fine. Visa då. Kom. Wow. Bam, bam, buru. Vänta, kolla. Du flippade precis på mig. Försöka träffa mig nu då. What the hell? Du kommer aldrig hitta mig förrän det är för sent. Jag ser dig. Alltså du, nej. Jo. Nej, det gör du inte. Du ljuger. Jag måste gå om 10 minuter, du ser det. Du fattar väl att du aldrig kommer hitta mig? Jag har en flygplan. En flygplan, bra grammatik man check. Har du en flygplan? Ja. Vad så säger man? Jag har ett. Jag har ett katt också uppe. Ja, jag fick skada på. Bettan, varför? Jag gjorde det. Bettan! Vänta, kan du, vänta, kan du ta upp mig? Vänta, flyg upp. Vänta, kan, jag vill hoppa på. Jag gjorde det. Vad sa jag vill hoppa på? Jävlar. Det är en dragsfena. Aj! Du är lite dum i huvudet. Flyg! Nej. Hur dåligt kan det vara? Va? Va? Vad? Jag var på dig. Alltså, vänta. Hämta upp mig, Hämta upp mig, din bög. Okej då. Men det är väl kom till huset och hoppa på. Jaha. Hoppa på. Tänker jag inte vill den jävla rasist. Oj. Okej då. Nej, jag kommer. Jag kommer, landa planet. Landa! Hoppa på då! Jag har laddat! Upps! What the hell?
Nice. My name is Go, nej, nej, jag ska. Ja. Va? Vad hände? Jag drog på två sekunder. Okej. Vi kör en till innan jag måste gå. Okej. Playground. Ja. Okej. Ska vi köra Creative och Huntfight med en flyg? Okej. Eller nej, vi hinner inte gå... Nej, vi hinner inte gå in. Va? Vi hinner inte gå in där. Jag ska gå alldeles strax. Vi kör Hampan Gaming. Kolla på min stream. Hampan Gaming, alltså hans panna ser ut som en. Jag vet. My name is Gopal. Ja, vi landar Frosty Hardware Play One nu igen. Jag kommer äga ut det. När är det Lucia? I december. Alltså, det här. Jo. Seriöst, när är det Lucia? December. När är Lucia-tåget? I december, tror jag. Det är fucking december nu. Aston, ja. Jag kan inte hoppa av. Varför? Vi sparar team igen eller något. Nej, jag vet inte. Det går inte att bli idus. Okej, respawna och flyg hit. Det går inte att respawna. Varför går det inte... Jag bara flyg. Nej, jag var i bussen. Det gick inte att börja spana. Nej, i bussen går det ju inte. Nej. My name is Gopal. Samma här. What guys? My name is Gopal. My name is Gopal. Gopal. Right, kom nu till Frosty Flight sen jag smiskar dig. Ja, jag kommer. Jag har double barrel. Vi får inte döda varandra, vi ska bara med flygplan. Det är fint. Gopal. When you're crying for mercy, don't expect me to not spank you. Skynda på! Ska jag hämta dig med flygplanet? Nej, det gör jag. Var är du? Jag är nästan där. Jag är nästan där. Jag ser dig flyga. Ja. Dumbass. You're dumbass. Did you know that? Did you know you're a dumbass? Hey, did you know you're a dumbass? No, papa. Did you know that? Did you know you're a dumbass? Yes, papa. That's good, cause you are one. Cause you're a dumbass. Yo, Jesus. You're a dumbass. You're a dumbass. You're a dumbass. Ooh. Hey. Did you know that your ass is dumb?
Eller, ta ett flygplan. Ja, jag ser det. Nej, fusk! Nej, nu fan. För i helvete matchan. Matchan, patchan. Au! Fan. Oh fuck! 200 IQ by the way. Men nej, varför inte göra så? Jo. Vänta, jag ska försöka ta mitt flygplan. Försöka? Jag tror på dig. Jag tror på dig, jag hjälper dig. Jag hjälper dig, Maciek. Jag håller upp för dig i luften. Nej inte. Du missar. Maciek, jag tror på dig. Hoppa in, Maciek, hoppa in i mitt, hoppa in i mitt! Hoppa in! Du måste komma upp! Vänta, jag kommer ta den! Maciek, hoppa in! Hoppa in! Jag kommer inte dör av stormen. Va? Vänta, kan du rädda mig? Kan du rädda mig? Jag är fortfarande här. Kan du rädda mig? Jag är på kanten av hela kartan. Kan du rädda mig? Varför är du på kanten av hela kartan? Jag kunde inte komma dit. Kan du rädda mig? För i helvete. Snälla rädda mig. Jag kommer att flytta dig i. Fine. Rädda mig! Kommer din hem och... Men rädda mig! Jag kan inte komma! Ja, jag kommer, jag kommer. Jag är på kartan. Jag är på... Sidra upp kartan. Är du på kanten? Ja! Okej, var är du? Ja, det är på... Aj! Ja, är du redo? Jag ska rädda dig. Jag ser inte dig. Jag ser inte dig ens. Va? Hur fan? Ja, Maciek, Maciek, kolla här, kolla här. Kolla här. Ser du vilken dans jag gör? Alltså, jag ser inte dig. Ser du min dans? Ja, där. Ja, snälla rädda mig! Rädda mitt liv! Snälla! Okej, jag kommer. Aj. Det där jag träffade inte ens. Aj, det gjorde ont. Vad menar du? Jag träffade dig. Vad gjorde jag? För mig gjorde jag inte det. Rädda mig! Vadå? Rädda mig! Var är du? Jag är på kanten! Du såg mig! Ja, nu ser jag inte längre. Det är faktiskt... Nej, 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 jag kommer att rädda dig, jag kommer att rädda dig. Nej! Och kom igen, nu hittade jag ju var du var. Kan jag rädda mig då? Limpa. Ja, bra. Ska jag rädda dig igen? Det hjälper inte. Okej, rädda mig då. Oj. Rädda mig. Hoppa in. Aj, nej. Nej. Hoppa in. Hoppa. Jag kunde inte. Jag är så igen. Det har funkat bra. Fast jag kunde inte hoppa in. Vänta. Här, hoppa in nu. Nej! Vänta, Maciek.
Alltså för helvete! Är du seriös? Så här... What the? Vad händer? Jag fan! Alltså vad dålig du är. Du ska inte säga något. Du är värre än ärlig jag är. Jag är bättre än dig. Jag är bättre än dig. Va, check. Har du någonsin vunnit över mig? Nej, det har du inte. Nej, vad sa du? Matchek, du har aldrig vunnit över mig. Jo. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Okej, okay, kanske 12% av alla gånger. Nej. Jo. 40% av alla gånger. Ursäkta, hur många? 50. Okej, okay, Matchek, kolla på min stream. Du är nog lite... Lite dålig på matchen. Du har kraschat lite här, tycker jag. Var är du? Du biter min röv hela tiden. Tog ingen skada. Alltså jag. Åh, du är så låg. Du då? Jag är inte lagad alls. Okej, okay, kan du förklara lite här hur ditt plan lever? Så vart är du? Min mammas röv! Det hinner du ner dig, Matchek. Åh! Oh! Yeah! Vänta, va? Va? Du ska in i din rum! Oh! Jävlar! Aj! Vänta, ät ditt plan om du kan. Nu ska jag åka in i riften med plan. Oj, det där är coolt. Man bara tänkte göra sig upp i luften. Det är för att jag vill stå så länge. Har du hoppat in i ett nytt flygplan nu eller? Nej, det finns inget flygplan här. Det finns bara en, fast den är konstig. Men ta det då. Den är biffo. Mitt flygplan är biffo. Aj! Jag glömde hur double burn var så dålig. Matchek! Hämta mig! Vänta, jag flyger upp och ner. Hämta mig! Okej då. Vart är du? Hej!
Vart är du? Vart är du? Du är blind, vet du det? Landa och hämta mig! Okej då. Jag skadade 9 per skott förresten. Landa! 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 Mitt plan nu! Men det är mitt flygplan! Mitt plan nu! Boy! Fuck you! Du fuskar! Nu har jag en flygplan! Ja, du visste att du inte får det här. Ja, visste inte det. Men jag vill hoppa på din! Ja, om du inte dödar mig, ja. Okej då. Landa! Okej, fan jag landar. Hoppa på. Sluta! Du hoppar av förarsätet. Duktig pojke. Förresten, om du fäller ut ett vapen. Jag tror att det här funkar. Sluta! Nej, men sluta! Nej! Okej, sluta! Jag tänkte att testa mig på loggar om det funkar. Nej, det funkar inte att lyfta planet. De är fucking raka, de är fucking raka, vänta, de flög upp på ner, sluta, nej, sluta, flög upp på, flög upp på ner. De är fucking raka. Sluta! Kan jag hämta, jag ger dig en chans. Jag vill ha en pistol. Jag ger dig en chans till att sluta förstöra mina ballonger, okej? Okay? Jag landar nu. Du försöker det ballonger? Ja, jag har landat nu, kan du. Varför ligger det loot här? Gärna. Hoppa in i planet. Okej, hoppa vänta. In i planet din indo. Ja, du tog sönder en lama. Planet går. Vänta, 4. Vänta, jag vill bara inte göra något. Flyg runt, jag vill bara göra sista något. Ska du grappla planet? Nej, jag ska inte grappa planet. Jo, det kan jag faktiskt testa. Åh nej. Okej, här, landa! Hej. Åh, vad är det? Flyg! Jag ska testa grappla marken. Lägg av. Ja, jag måste stänga av nu. Det funkar. Oj. För i helvete, Matchek. Vänta, jag hjälper oss, jag hjälper oss. Nej, du hjälper inte. Stopp. Jag ska döda på dig! Ja. Vad skjuter du på? Dig. Jävlar! Come at me, pickaxe! Vad fan är det som händer? Jag får åka den själv. Jävlar, den ser fett konstigt ut. Jävlar! Jag får ögonkanten, sluta! Skjut inte på dig. Kolla, mitt ögon, yeah! Försök skjuta dig! Okej. Okay. Vad gör du? Sluta! Nej,
aimbot. Okej, vänta, jag ska försöka, jag ska försöka. Kör, ta driver. Nice. Jag tappar på dig. Nice, nice aimbot check. Tyst. Ah, jag måste stänga av. Nej! Ses.